Vi är halvvägs i vår resa den här fotbollssöndagen. Hasse Backe, Jens Fjällström undertecknad. Alldeles strax Helsingborg-Djurgården. Då startar dessutom Kalmar FF Syrianska, nu Göteborg igen. IFK vann premiären mot Häcken som hade hemma matchen på Ullevi med 3-0. Och där står Jonas med en svensk brasse. Ja, han sa ju så, Mikael Stare. Vi får fråga om det alldeles strax. Men så här i hockeyslutspelstider så är det 1+2 ifrån Sam Larsson. Vi gratulerar till segern och poängen. Tack så mycket. Det kändes bra. Det var ett mål och två ass i startpremiären, så var nöjd. Ja, spelmässigt, vad tyckte du? Ganska bra. Vi följer det vi har pratat om under hela veckan och försäsongen egentligen. Och ligger rätt i försvarsspelet, sen får vi utdelning framåt också. Det var ganska så tydligt att ni kunde kontra på dem. Var det hela tiden planen att det var så man skulle göra? Ja, de går ju upp väldigt högt med ytterbackarna och det är ju ytor för både mig och Emil i första halvlek. Och kontringarna har väl utvecklats nu på senaste matcherna. Så. Och ditt eget mål, hyfsad träff? Ja, en bra träff. Vänsterdag, ja. Mikael Stare kallade dig nyss en svensk brasse. Vad menar han med det? Jag vet inte. Han tycker väl jag är lite lat ibland, tror jag, som Sobralense. Men ja, vi har väl våra likheter, tror jag. Är det något mer i spelet? Det kanske är tekniken, jag vet inte riktigt. Just att få den här 3-0-starten naturligtvis positivt, men hur positivt för dig? Ja, det är ju klart det är viktigt med en bra premiär och kändes nästan som att spela på hemmaplan. Men ja, det är klart, 3 poäng. Men vi har inte gjort underverk än. Tack så mycket och grattis. Där har ni slutorden ifrån Ullevi med Sam Larsson som stor matchvinnare för Blåvitt. Stort tack Jonas och grattis till att du fick en hel arbetsdag i solen i Göteborg. Han brukar annars vara ganska blöt om det regnar såklart. Då. Jag har Sam Larsson, ja. Vad säger vi om denna profil? Man kan väl inte göra så mycket bättre. Dels vara inblandad i alla tre målen, dels vara inblandad så mycket i spelet. Och en perfekt spelare i det här omställningsspelet som IFK Göteborg använder sig av. Jag har sett honom 2 gånger här under försäsongen och verkligen intressant och spännande spelare att följa. Ja, framförallt också, som Micke var inne på, en svensk brasse. Men just tekniken, en mot en situationen, någon som kan skapa på egen hand. Men framförallt också medveten taktiskt när han ska gå iväg i de här kontringarna och utnyttja Häckens offensiva ytterbackar. Jag menar, det är inte många 19-åringar som är vakna och klara på den tajmingen som krävs i kontringar också. En svensk brasse, det är ett okej epitet eller är det bara eufori-epitet? Eufori, tror jag. Jag tror Micke är så nöjd. Att ha fått de här 3 poängen så att han, ja, han hade hög puls efter matchen. Han kan ha sagt ganska mycket där. Mycket kunde ha blivit sagt. 3-0 blev det ju till IFK Göteborg och det gick till på det här sättet. 15 593 Häcken arrangerade matchen. Många hade problem att komma in från start, vilket gjorde att matchen blev förskjuten. 21-39 och nästan 21-40 snabbaste målet hittills Jakob Johansson. 2-0. Mattias Ryggraden för IFK i alla fall. Bjärsmyr hänger till luften. Och kraften i nicken betyder 2-0. Detta kommer från den andra halvleken. Och det är Sam Larsson som får utnyttja att Kristoffer Kjellqvist var väl en aning tveksam i sitt agerande före. Ja, dels vid första men även tredje målet. Ja, en tuff dag. Tuff dag för Kjellqvist. Det är 2 felbeslut. Det kostar 2 baklängesmål. Vid det andra så varför gå ut där det är trafik? Det är basic för målvakter egentligen. Alltså är mittbackar på plats och så vidare. Och första skottet här, alltså, han är inte vaken och reagerar. Han är bara lite skymd så det är ingen ursäkt. Så det är en tuff dag på jobbet. Och så ut, når aldrig in i duellen, hinner inte ställa upp och ta position. Han får ju, tack vare att han kommer ut fel här, så får han ju den här sidledsförflyttningen när han ska komma rätt. Och har ju därför så mycket svårare att komma iväg till det där vänstra hörnet när avslutet kommer. Skottet från Sam Larsson. Ja, väldigt bra. Men han hinner inte ställa upp kroppen på grund av att han felbeslutet att gå ut där det är trafik. Och liksom, han blir aldrig involverad i duellen ens. Nej. Får börja backa hemåt, sen hinner han inte ställa upp. Ge mig något mer om Häcken som helhet, förutom målvaktssidan. Ja, jag känner ju mer att
Problemet för Häcken, det var egentligen att få stopp, som jag sa lite i paus också, på kontringarna för Göteborg. Jag menar, så fort man förlorade boll så fick både Haglund och Johansson slå de avgörande passningarna, allting ut till yttermittfältare eller in bakom. Mm. Och jag menar, det är ju som de här två mittpackarna i Häcken. Jag menar, det här kanske är ett sätt att spela mot Häcken. Så Häcken kanske måste hitta på någonting nytt. För att, som jag sa, både Kahn och Björk kan ju bli nervrak om de får ta löpdueller mot speediga forwards. Kanske varenda allsvensk lag sätter upp två snabba forwards mot dem och kontrar. Mm. En modell tycker jag att använda mot Häcken definitivt. Svårigheten för Häcken blir ju lite grann. De bjuds på kanter för att komma till en del inläggsspel. Men Göteborg är så otroligt väl samlade där inne med Bjärsmyr, Haglund, Väler och kompani, att Häcken där blir tandlösa i det spelet. Och det blir ju en jobbig del för Häcken. Micke Stare och hans förväntningsbild som han vill sätta på IFK i år, och det är annorlunda än i fjol. Nej, jag tror att som han har gått ut, han har varit klok. Jag tror han har tagit nästan varje tillfälle i akt att gå ut och prata om att vi kommer att prioritera vårt försvarsspel. Vi kommer att vilja bli, vi går tillbaka till basic, ett kompakt lag. Vi kommer att spela lägre och liksom sålt in det, kan man säga. För egentligen, vad händer på hemmaplan om fans kräver mer, publik kräver mer, media kräver mer, om man skulle gå på någon käftsmäll igen i början på säsongen? Så det handlar ju om disciplinen, konsekvent, orkar man genomföra det över 30 matcher? Det är lite utmaningen för Göteborg. Alltså, man avlastar ju offensiven genom att prioritera defensiven och säga att det är det här som är det viktiga, det är det här som är det viktiga. Och det de led av förra säsongen, det var ju liksom att ha ett offensivt, kreativt ok på sina axlar. Nu ska de spela Real blåvitt fotboll. Nu pratar man liksom om tillbaka till rötterna, gör det där först. Och då blir det så mycket lättare för offensiven att plocka fram det man kan och det man har. Och man får nog lite mer accept för i år, beroende på fjolårssäsongen. Och leendet kommer på årskortsinnehavarna nu inför Blåvitt mot Brommapojkarna, som ju är deras första hemmamatch i IFK, den sjunde. Söndag den sjunde. Jag har en match i slut. Snabbaste målet hittills, Jakob Johansson för IFK Göteborg på 21.39. Vi startar två matcher parallellt här nu klockan 17.30. Övriga premiäromgången kommer i morgon. Vi laddar då för Olympia. Titta, klarblå himmel. Och taggade supportrar från båda gängen, kan vi tro. Helsingborg möter Djurgården i allsvenska starten 2013. Magnus Persson har förväntningar på sig. Det har nämligen alltid Djurgårdens chefstränare, oavsett förutsättningarna. Men det är mycket nytt i laget. En av de främsta och som vi är mest spända på, en som kan vinna skytteligan, är Tom Feijolaho. Nämligen, Roar Hansen kom undan vattenattacken från vattenspridarna på Olympia i intervjun hos oss. Han presenterar förstås Per Hansson som målvakt. Det är en av de absolut främsta i spelet. Är de där, undrar jag, och vänder mig om och finner, ja visst. Jon Persson och Åke Unger. Åke Hockeyunger, bara en sån sak. Det är kul att se det här sammanhanget också. Vad får vi vänta och se ifrån er idag? Ja, vi kan vänta oss en hel del. Det är till att börja med ett vårvarmt Olympia som omfamnar den allsvenska premiären. Det är hela 2500 djurgårdare som har kommit till Helsingborg för att följa premiären och komplettera de 10 000 som är här för att se hemmalaget. Det är intressant att se hemmalaget som har en hyperanfallare i Robin Simovic. Ja, ska fylla rollen efter Djordjevic nu direkt. Och gäller direkt att han kommer bra in, får en bra start på hemmaplan och helst smälla dit ett mål för Helsingborgs del. När det handlar om Djurgården pratar alla ärt om. Vi pratar Amadou Javo. Ja, det gör vi absolut. Han har två roller som jag ser det. Självklart är han den som ska skapa ytorna för Ärton. Så är det naturligtvis. Sen måste han också vara där och avlasta. Peta in någon boll emellanåt, för att Ärton kan inte göra alla målen själv. Mycket viktigt idag. En sak att notera, Jon och ni i studion. Djurgården har i jämförelse med det lag som spelade premiären i Borås mot Elfsborg i fjol bara en spelare kvar i premiärelvan i år, nämligen Peter Nyman Mikkelsen. Åke Unger och Jon Persson, det såg trevligt ut på Olympia också. En kort kommentar bara till, alltså Djurgården har en spelare kvar i sin startelva från förra året. Kolossal spelaromsättning. Ja, man kan prata om dålig ekonomi och så, men inget lag mår bra av det här. Och det blir jätteviktigt för Djurgården att sätta en elva och tro på det man gör och låta det laget arbeta in en spelidé som Magnus Persson har valt att gå på. Ja, man måste få kontinuitet 2013. Jag tror att det är så mycket, mycket större krav. Man har fått sina två år spelaromsättning, du nämner det, men man måste sätta sitt spelsätt och man måste få kontinuitet i år. Det finns ju, de förväntningarna är ju höga att man ska kunna lyfta. Och jag har sett dem ett par matcher i Svenska Cupen och det har sett ganska okej ut faktiskt. Gå ner igen så och skjut iväg respektive laguppställning så vi får
får flukta på dem. Vi börjar tydligen i Stockholm. Ja, vi gör det. Vi börjar med Djurgården och deras 4-2-3-1 som man kan kalla intressanta spelförande ytterbackar. De är duktiga. Använd dem av dem i stor utsträckning. Sen har man ett centralt mittfält som är jättespännande. Håll koll på Daniel Amartey. Jätteintressant. Andreas Johansson tillbaka. Feijo Laos, kreativitet definitivt. Och så längst fram, Javo som har till uppgift att dra iväg i djupet. Och det han gör då erbjuder ett djupledshot, trycker tillbaka HIFs backlinje och skapar plats för Djurgårdens bästa spelare, framspelare som målskytt Ayrton Feijo Laos. Som är en pretendent på till och med kanske att vinna skytteligan. Vad säger du om hemmalaget då, Helsingborg? Alltså det mest anmärkningsvärda med Helsingborg är egentligen att de ställer upp på ett annorlunda sätt. Det är inte 4-4-2 som vi har vant oss vid att se. Här har vi någonting att hålla reda på som jag tycker man kan säga. Backlinjen känner vi igen. Och så sedan så har vi, just det, ett block, defensivt block. Påminner lite grann om IFK Göteborgs defensiva block. Men här krävs det större spel och kreativitet och mod än vad som har krävts tidigare i HIF. En stor utmaning på de här spelarna. Sen omställningsspelet så finns det en otroligt snabb spelare, David Ekhem. Spelade tidigare uppe som forward, kommer utgå därifrån. Får man honom i spel då kan man få rena frilägen, för så snabb är han. Här har man ju då en offensiv, helt ny formation egentligen med Simovic och Bedoya som ska lära känna varandra. Intressant att se hur det faller ut. Tycker det var bra att du körde så här och så händer det grejer i skärmen. Det är någonting som har hänt med den tekniska begåvningen. Hos det är så när man glömmer bort vad man ska prata om, då kan man ju se i varje fall vad det är. Robert Hansen, ny tränare, vi har pratat med honom redan idag. Ja. Det är väl ganska hög press på honom såklart. Ja, han måste få med tidigare spelare på tåget på sitt spelsätt. För det är bara som så, det är tillräckligt många som var med och vann guld. Man går och vill bli mer passningsorienterat än det raka Conor Karlsson-guldet. Och det är nyckeln, du måste få med alla. För får du inte med alla så börjar det gnissla väldigt snabbt om du inte får resultaten. 17.30, Kalmar FF gästar Syrianska. Då är det också avspark på Olympia i Helsingborg för HIF mot Djurgården. Vi har ett resultat med oss, Häcken 0-3 till IFK Göteborg, har ni hört. Allsvensk fotbollspremiär 2013 i Helsingborg på Olympia. Gästar Djurgården med 2500 medresta supportrar, Roar Hansen och hans Helsingborgs IF. Magnus Persson behöver visa kontinuitet i truppen och få resultat. 10 av 11 i startelvan inför den här säsongen är nya till dagens match. Jens som HIF. Att det blir jätteviktigt med så många nya typer av roller i Roar Hansens sätt att spela. Att spelarna hittar rätt. En bra start på den här serien kommer att vara jätteviktig för dem. För övrigt, Helsingborg, där brukar knopparna ha spruckit ut på träd och buskar. Så har det inte varit. Den här våren har varit seg. Tjena, hörru, lycka till. Hasse om Djurgården. Ja, det är framförallt Ayrton, Feijo Laos, nyckelspelare. Jag tror, man måste ju förbättra sin offensiv jämfört med 2012, men nyckeln till det är inte bara Ayrton Feijo Laos, det är omgivningen. Spelarna runt omkring honom i den offensiva delen måste leverera för att han ska kunna blomma ut ordentligt. En match har vi med oss redan, Häcken IFK Göteborg 0-3. Parallellt med denna startar Syrianska mot Kalmar FF. Här är nu Åke Unger och Jon Persson där stämningen och atmosfären i fotbollssverige just exakt i det här klockslaget är som allra högst. Varsågod. Tack för det, Lasse. Det är en helt underbar inramning till den allsvenska premiären. Inte bara för att vädret äntligen verkar släppa kylan och istället låta solstrålarna komma över alla dem som är här för att hålla på Helsingborg eller för att hålla på Djurgården. Två lag, du var inne på temat, Jon. Det är lite av revanschens år. Ja, båda lagen har ju en hel del att bevisa efter förra säsongen. Helsingborg kanske, som hade många titlar i rad där innan och mycket att bevisa. Djurgården framförallt, som har nedre halvan allt för många år i rad nu. Vi såg Andreas Johansson stå tillsammans med Djurgården, Mattias Lindström. En spjuver som naturligtvis måste över och omfamna just då Andreas Johansson. De har haft en och annan batalj genom åren. Ja, men det har de. Det är två härliga killar och de är glada nu och de kommer säkert vara glada efter. Men ute på planen så tar de nog första bästa tillfället att smälla på varandra rätt rejält. Och det har varit lite lätt
uppskruvad stämning inför detta som nu följer. Djurgården och Helsingborg ut till allsvensk premiär som kommer att ledas av Gävles Marcus Strömbergsson i domarrollen. Svenska premiären, inte minst från Stockholm. Ja, gick en sväng på stan här efter att jag anlänt och det var minst sagt. Man kände som man gick i Stockholm, det var enormt mycket djurgårdare och framförallt då hög stämning redan ett par timmar för matchstart. Och det har varit under flera veckor uppladdning i Skåne. I Helsingborg inför premiären som känns som en ny start när det handlar om Helsingborg. Hör att det är ny tränare på plats och det är ett nytt spelsystem. Roar, välkommen till Allsvenskan. Tack så mycket. Berätta nu, vilken profil vill du sätta på Helsingborg direkt? Ja, och kanske lite mer passningsorienterat än innan, men de har varit fantastiskt bra så att jag ser bara det som att kanske utveckla det vidare. Ni har ju haft en försäsong som har präglats av en del skadebekymmer. Hur pass säker eller osäker är du på vart laget står nu? Nej, men det känns bra. Det är klart att det finns en och annan spelare som har varit borta lite för mycket som gärna haft lite längre fram. Men annars i det stora hela känns det jättebra. Ge oss nu det som du tror och du vill ska vara helt avgörande ikväll eller idag. Nej, men jag brukar säga om samhandling. Vi kan inte ha fem personer som gör en sak och fem en annan, utan vi gör samma sak hela tiden och är konsekventa och uppträder som ett lag. Sen hoppas jag givetvis att någon kille kliver fram och visar ett stort mod och vill avgöra matchen. Många är nyfikna på din Robin Simovic. Hur pass nyfiken är du? Hur pass säker är du på honom ikväll? Nej, det är jag. Jag hoppas att han blir en attraktion för Allsvenskan som produkt och för svensk fotboll. Ja, han har spetsegenskaper som är otroligt spännande. Okej, tack ska du ha för det. Tack. Samtidigt som nu Strömbergsson går igenom det sista då med Erton och med Per Hansson så ska vi skifta över till Magnus Persson för att få en indikation. Vart står Djurgården nu, Magnus, inför den allsvenska premiären som du känner? Ja, det är inte det. Du får börja om. Vi startar om. Ja. Frågan är, vart någonstans står du med Djurgården nu som du ser inför allsvenska premiären? Men det känns bra. Vi har ju, och det grundar jag på att vi har haft en ganska bra försäsong nästan utan skador. Vilket vi har varit väldigt nöjda med såklart, vårt träningsupplägg på det sättet. Sen har vi ju gått in i mars månad som första tävlingsmånad och varit obesegrade. Och också vann genrepet mot Kalmar. Så på det sättet så känns det ganska bra. Du kan ju jämföra lite retroaktivt och titta på tidigare år. Pass bra ni är jämförelsevis i Djurgården. Det där är svårt. Vi kändes ju väldigt bra inför förra året också. Vi gjorde en riktigt stark första match mot Elfsborg borta. Men lyckades inte vinna utan förlora med 2-1. Men prestationen var riktigt bra. Och sen, men att vi är ungefär på den nivån idag som vi kändes när vi skulle in i förra årets säsong, det tycker jag. Det mest viktiga idag mot Helsingborg. Det är väl att ta den här fighten ordentligt. Jag tror att det kommer vara mycket det som avgör. För den som vinner lite fler andra bollar och den som är rejälare i närkampsspelet kommer också få till ett bra omställningsspel. Och det tror jag blir matchavgörande. Vi har haft ett ganska bra under försäsongen. Och det jag har sett av Helsingborg har varit det mest effektiva de har fått fram. Det är sitt omställningsspel och framförallt nackkampsfart. Okej, tack ska du ha för det, Magnus. Tack så mycket. Vi laddar då för den allsvenska premiären. Vi ser att Simovic spelar på topp med Bedoya i 10-rollen snett bakom. Akam ute till vänster förvånar många som ville se Akam på topp i och med att också Simovic gör sin första match från start i Helsingborgs tröjan. Javo, Feisolau och Tibbling ute till höger. Allsvenskan presenteras av Stora.
Och där såg ni också då Amartey och Andreas Johansson som är tillbaka i Allsvenskan efter spel i England och Danmark. Innebackar alltså för Djurgården blir Emil Bergström och Mattias Östberg. Innebär att Mark Pedersen, dansken som är tillbaka från sin knäskada, inte riktigt bedöms vara 90 minuter ännu. Och matchens första frispark går till Djurgården. Och den här spelaren är ju ett intressant namn i Djurgården, Dan Amartey. Ja, verkligen. Jag har sett honom en hel del på försäsongen och är extremt atletisk spelare. Duktig fysiska spelare trots sin unga ålder, men luftspelet och även med boll då naturligtvis. Så det är en jättetalang man har i Djurgården. Djurgården som alltså har, Magnus Persson alltså har en spelare kvar från fjolårets startelva mot Elfsborg. Petter Nyman Mikkelsen. Rerton har med sig Javo i djupet då, som ska springa, ta den här djupledslöpningen. Vi hörde att Hasse Backe var inne på att den offensiva omgivningen ska bli bättre, måste bli bättre för att Djurgården ska få utnyttja all den kvalitet som finns hos Erton. Arvidsson, Jesper Arvidsson. Gashi som låter Simovic få första bollkontakten. Så kommer djupledslöpning av Simovic och får med sig Östberg. Malango. Och så Emil Bergström som rensar rundan. Ja, upp med bollen på läktaren, Bergström, två lag som är väldigt, väldigt noga med det defensiva spelet så här första minuterna. Vill absolut inte komma i något olyckligt underläge och därmed få en svag eller dålig start på säsongen. Så att säkerligen kommer det se ut så här första 10-12 minuterna i alla fall, är min gissning. Fint växelspel, kombinationsspel där med Simovic som försökte hitta med en direkt pass tillbaka till Malango som kommer djupled. Där känner vi till från tidigare, från Ney Malango. Helsingborg press på Djurgården som inte kommer igång med något precisionsspel från backlinjen. Simovic, Bedoya, Simovic, skott! Och det första embryot till vad den här killen kan. Tvåa i fjolårets skytteliga för Superettan. Ja, här får man ut precis det man vill. Simovic väldigt nära Bedoya så att de två kan hitta varandra. Faran är att man kommer för långt ifrån varandra. Och sen det här som man har hört så mycket om Simovic. Jocke Persson, tränare Ängelholm, så har vi något tillfälle avslutningsfot i världsklass. Så bara tanken man ser att man nyper direkt, han får chansen att ett par meter utanför den här gången dock. Andreas Johansson för första gången offensiv. Erton väljer Martej. Och så spel då bort mot Ojal. Nahir Ojal som har varit väldigt bra på försäsongen. Men här tappar han bollen och Bedoya tar över. Simovic som var nära, väldigt nära sägs det också att skriva på för Djurgården. Lockad av Erton att komma, men han valde till slut Roar Hansen och Helsingborg. Ja, frågade några bekanta Djurgårdsprofiler där nere och fick ett snett leende tillbaka bara på frågan hur nära det egentligen var. Så att det är väl en besvikelse som kanske har lagt sig nu, men man var riktigt, riktigt nära där också. Den snabbe Ackham, den snabbe Ackham! Och den räddningen höjas och retur! Första allsvenska målet för Helsingborg 2013. Ja, galen är fri på läktarna, men också en frukt av att Helsingborg har fått en väldigt, väldigt rörelse på sin offensiva fyra, om man får säga så. Mattias Lindström som ska hålla till höger har löpt in. Han
hamnar på grund av det ett väldigt, väldigt bra läge när den här returen kommer. Nima Mikkelsen kanske lite bländad av solen, men hinner inte svänga där på returen. Och, ja, det lärde sig skjuta. Returen är svår. Mattias Lindström. Han gjorde också premiärmålet 2010 då hemma mot Brommapojkarna. 1-0-segern. Mattias Lindström som alltså var på väg bort efter fjolårets säsong. Och till och med fick bye-bye, tack och adjö från Jesper Jansson, sportchefen. Men sen ändrades allt och han blev kvar. Och kanske sitter Jesper Jansson bara några meter bort här och undrar hur kunde jag göra det så bra att jag ändrade mig? Tibbling då med inkast för Djurgården. Mattias Lindström här i bild. Alltså premiäromgångens hittills snabbaste målskytt. Tibbling. Men det gick väldigt fort när Ackan fick boll och gick in i banan. Ertton, mycket boll på Ertton Feisalau. Tappar han lätt till Gashi. Så går det snabbt här med Malango, Ackham. Ackham ut på bollen lite för långt ifrån sig på den studsiga, inte allt för lättspelade planen. Det känns ju som så lite grann, Jon, när vi pratade med tränarna före matchen, när vi stod och tittade på värmningen, att det finns en del frågetecken i båda lagen egentligen. De är lite osäkra. Ja, men visst är det så. Det är alltid ovisst innan. Visst, man har i år då kommit in ett par cupmatcher innan året, men frågar du alla de här 22 spelarna som är på planen nu så kan jag lova att allihopa svarar att det finns inte riktigt den där sista lilla nerven som finns i en, framförallt en seriepremiär, men också i allsvenskan den andra gången. Så att osäkerheten finns där, absolut. Peter Larsson tar djup. Stänger löpriktningen för Javo. Lite knuff i ryggen av Nyman Mikkelsen på Ackham som hemma publiken reagerar på. Återbån igen, boll i djupled och Jall tar den löpningen. Per Hansson, vart ska du ta vägen nu? Amartey, och det gäller att Hansson är snabbt tillbaka och det är han. Bedoya. Som haft en skadeproblem fylld för säsong, hittar stora ytor för Kristoffer Andersson som matar in mot Ackham som kommer till ett avslut trots att två djurgårdare egentligen är före. Ja, fått igång det väldigt bra för att säga Helsingborg. Foul av Nyman Mikkelsen på Ackham och bara vänder sig om och sätter igång en snabb frispark. Sen vänder man spelet och så plötsligt har man fem stycken i straffområdet när inlägget kommer. Och det här är någonting som jag tycker att det är en, bara 10 minuter in i matchen så ser man att så här mycket folk hade man inte i straffområdet förra året. Andreas Johansson vinner boll till Tibbling. Sökte återigen djupleds boll på Javo. Andreas Johansson tar för sig mer nu de sista 2-3 minuterna på mittfältet. Fastnar där i trafiken med Gashi och Ackham. Ertton. Arvidsson. Och svårt för Djurgården att komma in i
Straffområdet kanske öppnar upp här, men studsar bollen ifrån Erton för tillfället och Javo jobbar tillbaka. Och Royal. Och Mattias Lindström får lite tid på sig och får hjälp av Kristoffer Andersson. För Djurgården. Ja, helt korrekt. Zinovic som visar Emil Bergström dobbarna på sulan och Strömbergsson precis bredvid. Så att, David Ackham gjorde 10 matcher i fjol, 3 mål. Trivs ute till vänster, allra bäst om han får välja plats. Ja, som jag tycker kommer bra in i spelet tidigt också. Fått mycket boll och Per Hansson hittade med en halvtaskig rensning. Nyman Wikkelsen var inte på höger trycket och så var plötsligt var han in i matchen och har gjort det väldigt bra så här långt. Och kommer ju såklart hota genom att han har den här spetsegenskapen i sin extrema snabbhet. Hans Veit söker och samarbetar med Ackham. Ackham jobbar bra i defensiven och hindrar Tibbling från att komma framåt. Och så är det Erton som fäller Malango och då är det frispark Helsingborg. Helsingborg saknar ju, här tittar vi en gång till på hur frisparken går till, men Helsingborg saknar ju sina unga ytterbackar med kraft och ger Oronen på skadelistan. Men har fått tillbaka spelare som Valid Atta till exempel som sitter på bänken. Fint försök till samspel igen. Mattias Lindström var det som sökte. Robin Simovic. Hansveig bryter framför Tibbling. Erton. Den här gången går det lite snabbare spel på Javo som kan utmana Peter Larsson. Men Larsson är rejäl. Och det är svårt för Javo att komma förbi. Ja, Javo dessutom lite väl ensam när han får den här bollen. Och inte Magnus Persson är helt nöjd med att det är Erton som slår de här bollarna hela tiden. För han tappar en del meter. Utan han vill nog hellre att han ska komma från de defensiva mittfältarna upp på Javo. Så att Erton kan hjälpa honom i nästa läge. Företrädesvis då Andreas Johansson som jag tycker hittills, kanske inte den här matchen, men under försäsongen och den delen de har spelat ihop, har hittat ett väldigt, väldigt fint samspel med Erton och förstår vad han ser man direkt på planen. Och vi kommer säkert få se en hel del exempel av det även idag. Andreas Johansson alltså tillbaka i Djurgården. Han lämnade 2004 och gjorde sin senaste allsvenska match 30 oktober i året. Och det var just mot Helsingborg, men på hemmaplan, och då var han också målskytt faktiskt. Målskytten i matchen, Mattias Lindström. Så är det en del problem för spelarna. Sätter åt båda håll, både för Helsingborg och i det här fallet för Nyman Mikkelsen. Med bollkontroll, för att det är en hel del tuvor på en rätt hård plan. Ja, men det är det. Man har fyllt upp den med lite sand också för att inte att den ska vara så ojämn. Och Tomasson, spelarna såklart föredrar, men ibland så beter den sig lite konstigt och kan se lite enkelt ut ibland. Malango, Gashi, det finns stora ytor för Kristoffer Andersson. Vi ser Gashi som hittar fram. Det är folk inne i straffområdet. Mattias Lindström söker bollen. Och det är undan precis framför Simovic. Och det är lite desperat undanrensning från Djurgården till hörna för Helsingborg. Som inte kommer åt att skjuta, för det är Tibbling som täcker den möjligheten. Kristoffer Andersson pumpar med ett inlägg som blockeras av Jesper Arvidsson.
Måns Söderqvist, en av de spelare som ska träda fram för Kalmar. Här då möjlighet kanske för Mattias Lindström som återigen sökte Simovic. Just nu ser ni att det är en stor överlägsenhet när det gäller bollinnehav till Djurgården. Erton. Så har Ojal gått över och bytt sida med Tibbling, åtminstone tillfälligtvis. Oj, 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 den där. Du, Amartey går tufft, tufft in på Bedoya. Men det är Malango som kommer ut med bollen. Den närkampen, du, den svettades millimeter från att bli riktigt, riktigt tuff. Amartey. Ja, men det är två killar som gillar att smälla på också. Ingen av dem gnäller, utan det är bara upp och spela på. Tittar man på Djurgårdens spel så har de haft ganska mycket boll innehav, men fastnat lite grann i Helsingborgs backlinje. Jag tror att för att Magnus Persson ska vara nöjd så behöver man komma in oftare så att Javo får löpa mot mittbackarna i Helsingborg. Det tror jag är det spelet man vill ha. Inte så att man fastnar och så har man Erton på väg fram och så har man de centrala mittfältarna på väg fram och yttrarna. Och därmed får jaga hem och det blir väldigt, väldigt långt. Så att tänka mig att Djurgården kommer söka lite mer spel in bakom Helsingborgs backlinje. Doja, Malango. Kristoffer Andersson ständigt spelbar. Så Bedoya då. Fin passning ut mot Mattias Lindström som utmanar Arvidsson. Löser Arvidsson bra, får hjälp också av Ojal och så kan Djurgården gå i spelvändning. Och så tar det lång tid för alla andra än Javo och Erton att delta i offensiven. Amartey. Erton pekar liksom att han vill ha bollen djupare. Ja, men han pekade redan innan bollen kom också. Det är precis där jag var inne på innan. Att bollen ska komma bakom så han får löpa mot bollen. Nu hamnar den lite för mitt på, och då betyder att han får stanna upp och en försvarare kommer med full kraft in i honom, och det, om man är en otroligt skicklig spelare så är det väldigt, väldigt svårt att göra en sån boll. Andreas Johansson kan accelerera och här kommer då Djurgården mer i det samlade anfallet. Tibbling bort mot Ojal som bara lägger in bollen tillbaka, men den är missriktad. Men där fanns det en liten tendens då till fler djurgårdare som kom rättvända. Ja, ambitionen finns där och man löper så att det finns definitivt. Löpte gjorde också Akan så bra så att han till slut fick se Mattias Lindström på målvaktsreturen från Höje lägga in efter drygt 4 minuters spel 1-0 till Roar Hansen i debuten som allsvensk coach. Ström. Bedoya, Simovic tar emot bollen. Och så krånglar han den ut till inspark. Mm. Vi har sett ett par tillfällen nu, Jon, när den nyvärvade anfallaren i Helsingborg är på gång i straffområdet. Ja, jobbar för att komma in i matchen känns det som. Man har inte kommit till den här riktigt naturliga avsluten såklart, men inte heller liksom fått delta i spelet. Han hade någon bröstning ner och i förspelet där till någon farlig chans och så. Men leta lite efter sin roll, och det är inte konstigt med den lite störda försäsongen haft också. Störd av skador och så vidare. Akam. Kom inte förbi Nima Mikkelsen. Djurgården istället med Erton. Och så kommer löpningen. För första gången i matchen såg vi Petter Nima Mikkelsen komma i korridoren med lite hastighet.
Och som vanligt då, Erton då, som gjorde hattrick mot Helsingborg i fjolårets möte på Stockholmsstadion. Ja, Erton som, om jag tittar över de senaste åren, så kan jag tycka att även när han var i Mjällby så hade han väldigt lätt för att Helsingborg var väldigt, väldigt bra i de matcherna. Så jag verkar gilla att spela här. Mm, det var väl på Råsunda för övrigt de möttes i fjolårets match i Stockholm. Offside ska det vara på Amadou Yabou. Ja. Tydligt. Ingenting att säga om det, men helt rätt av Arvidsson kan jag tycka. Rätt av Yabou också att söka den ytan bakom. Dra i Helsingborgs backlinje så att de får titta åt båda hållen och inte bara titta framåt och se att bollen kommer framför dem, utan skapa ytor och framförallt åt Erton. Ekan, Gashi och Ekan var det som sökte med samarbetet. Täcker bollen framför Andreas Johansson. Får applåder för det. Och visade tydligt att han var i löpning. Vill ha bollen också djupled mellan Loret Sadiko och Erland Hansveit. 2500 djurgårdare, kanske fler än så, har tagit sig till Skåneland. Andreas Johansson lurar Gashi. Erton lurar med Peter Larsson som får understöd av Kristoffer Andersson. Johansson Andreas mer delaktig i Djurgårdens spel. Tibbling. Och då Jall är så när framme med en skalle på den bollen. Ja, kommer fram och fått några nästa lägen här, framförallt från Tibblings kant. Och Hansveit gör det väldigt smart. Han stänger Tibblings höger fot. Han vet att han så gärna vill gå där och knorra in med inläggen. Han har gjort det väldigt bra. Men det här är ett fint inlägg ändå av Tibbling och så när Nojals panna där. Men tycker jag ändå att man fyller på med Djurgården. Man gör det man kan. När man kommer upp och får de här lägena så fyller man på med folk i straffområdet. Han har kanske inte inspelaren hittills varit precis nog. Passningsslagen av Petter Nyman Nikkelsen. Peter höll på att ställa till med den passningen i sidled. Arvid Bedoya då, som har varit dels med det amerikanska landslaget men också varit en del skadad. Men när han har spelat i den här tio-rollen bakom Santos eller Ackham tidigare, så har han stått för fyra poäng, med två mål och två målgivande passningar. Ja, en väldigt allround spelare skulle jag vilja säga, och går väl på ett korttidskontrakt med Helsingborg som jag förstår det. Duktig på många sätt och kommer säkert göra en hel del poäng både via assist och mål i år, och har ju bevisat både tidigare i Helsingborg men tidigare i Örebro också hur pass duktig han är.
Svejt har lite marginaler med sig till Malango. Malango trampar igång på det där lätta, eleganta sättet. Bedoya får ta över. Gashi. Kristoffer Andersson, den där passningen är inte snäll, men Andersson hinner den. In mot Simovic som tar ner den till Ackham. Helsingborg då pressar med Ackham som kan komma till ett avslut, han är täckt. Men Djurgården får dundan bollen. Den hålls kvar av Mattias Lindström. Press från Helsingborg. Återigen så tar Helsingborg tillbaka bollen och Djurgården liksom kramades om av Helsingborg i offensiven. Det där var ju en detalj som ni pratade om före matchen, Jona, just kampen, andra bollarna. Det är det absolut. Jag tycker att Matteo har stått upp väldigt bra i den kampen. Det var främst han som har varit inblandad från Djurgårdens del, men jag tror ändå att flertalet har vunnits av Helsingborg, och det är just därför att man får de här trycket också, att Djurgården hamnar på fel sida lite grann, så får man jaga hem och så blir det jobbigt, och sen när man vinner bollen så har man inte riktigt energi att komma upp med laget, och det där går i perioder, så det där sitter i någon halv minut, någon minut bara, sen är man fit för fight igen, men där måste man komma loss lite och kanske vinna lite mer enkla bollar. Malango, Bedoya. Malango får ett fritt skottläge. Och så blir det farligt, för den touchar ju! Och så är det frispark som Bedoya går in tufft i närkampen med Kenneth Höje. Alejandro Bedoya. Ja, en tuff satsning. Det känns som att Höje har helt blicken på bollen. Och kunde bli en riktigt otäck situation, men ja, det ser ut som att båda klarar sig bra. Kenneth Höje som var den stora anledningen till att Elfsborg vann premiären i fjol mot Djurgården. Och Santos i Djurgårdsdress hade många möjligheter att göra mål. Arvidsson. Erton. Dribbling var spelbar och helt ensam ute på sin kant. Istället dribblar Erton mot Gashi. Simovic, Bedoya, går undan i spelvändningen, men så studsar bollen till då, som den har gjort för spelarna ett par, tre gånger minst för varje lag under första halvlek så här långt. Helsingborg har alltså inte förlorat mot ett Stockholmslag på hemmaplan här på Olympia sedan 2009. Djurgården vann då här och även Brommapojkarna. Här är Bedoya framme igen. Lämnar över till Simovic som kolliderar med Mattias Lindström precis när Simovic ska dra till. Och så är det hörna för Helsingborg. Ja, Simovic får en rejäl skopa av Bedoya därefter att visa med hela kroppen. Skjut när du får läget, och såg ut i alla fall härifrån som att Simovic nickade instämmande att jag borde nog ha dragit, men var förmodligen rädd att trippa bena på lagkamrat till Lindström. Nu står han som det stora hotet på hörnan. Där går han också upp och vinner höjdduellen. De vill ha frispark, får inte det. Kristoffer Andersson matar inlägg. Blir farligt eftersom Bedoya är där och vinner loss bollen till Mattias Lindström. Så satsar på ett skott utifrån en vinkel därifrån han har gjort mål flera gånger tidigare i karriären. Ja, med rättvänd med boll i straffområde och nedtagen så inga fel att gå och skjuta där. Så Lindström har efter sin inledning också ett bra självförtroende. Roar Hansen, prägel på Helsingborg. Så här långt.
Ja, jag tycker att han kanske har fått med Simovic lite för lite i spelet för att jag tror att han ska vara helt nöjd. Bedoya har varit väldigt, väldigt involverad. Gashi likaså, May Malango likaså, men sista lilla Simovic. Nu kanske han har honom på planen också för att håll det mellan mittbackarna, skapa yta åt de centrala mittfältarna. Jag tror att han hade önskat att ha honom lite mer i spelet. Här kommer just Simovic. Hansvej tar med sig Ackan då längre ner. Malango, Bedoya, Ackan, och det är mål! Det smäller till, det 2-0! David Ackan. Ja, ett fint mål. Jag vet inte hur många passningar som det här föregås av. Det var börjar och Ackan med mig hela vägen och nosar och nosar och nosar och till slut så får han bollen. Lite passivt kan jag tycka att Djurgårdsförsvaret som måste stå upp på. Finns ingen som löper, det finns ingen anledning att falla där utan håll upp, hjälp Höje i målet istället för Ackham skjuta och 16 meter ifrån, helt omöjligt för Höje att ta den. Och det var ett stort jättejubel på 96 decibel på Olympia när 2-0-bollen gick in bakom Höje. Men David Ackham spelade fram till första målet och har nu gjort själv det andra. Och då vet vi att det kommer att få konsekvenser helt säkert för hur Djurgården kommer att byta spelare. Det var någonting som man också pratade om på förhand. Det finns en plan B för att direkt ta hand om det här. Om det inte blir mål nu kanske. Javo in i straffområdet mot Ertong. Och bollen ligger fri borta hos Ojal som skjuter. Och då räddar Hansson. Ojal håller kvar spelet. Stor möjlighet för Djurgården att direkt replikera. Petter Larsson undan bara. Två gånger om. Och så är det frispark för Helsingborg. Vilken möjlighet för Djurgården att göra säsongens första allsvenska mål. Ja, verkligen. Och snabbt uppfattat. Jag uppfattar inte riktigt vem som satte bollen i djupled på Javo. Men precis därifrån ska han komma så att han kan löpa. Vi ser att det inte är Ertong i alla fall. För han finns med i straffområdet den här gången. Och då kan man komma till avslut. Sen är det små marginaler. Och Jals vänster fot på andra som är överlista Hansson. Ertong som hade möjligheten att plocka också upp returen blir sen varnad. Då tänder liksom matchen till. Och här finns det på Djurgårdsbänken anledning att göra noteringar. Kommer Ackham igen med stor hastighet. Ackham på väg framåt. Ackham skjuter och det är mål! David Ackham! Tre mäktiga noll till Helsingborg efter 33 minuters spel. Ja, vad ska man säga? En Simovic som stör Östberg kommer upp i duellen. Ackham på väg fram som han har varit hela första halvleken med sitt självförtroende. Återigen kan jag tycka att Djurgårdsförsvaret kanske borde stå upp lite bättre där. Oj, det var samling efter det här fina målet för David Ackhams. I Helsingborg och det är naturligtvis ett jättejubel på hemmabänken. Men det är 3-0. Jon, och det är spelat drygt 30 minuter. Ja, inte riktigt den första halvlek tror jag som är Djurgården ska säga. De som har åkt hit och självklart inte spelarna heller. Pang, pang säger det bara. Jag tycker att man är lite passiva i sitt försvarsspel. Amartey är med hela vägen ner egentligen på det här sista målet. Han jagar och jagar och jagar och stör egentligen honom tillräckligt för att en mittback ska kunna komma upp och stöta. Det gör man inte och så blir Kenneth Höje på hälarna och kan inte rädda bollen. Så att ja, försvarsspelet inte tillräckligt bra i Djurgården. Simovic gick ner och hjälpte till på mittfältet, täckte bollen, höll i den, fick upp spelaren. Då är Ertong långt nere. Slår bara boll mot Javo.
samma de båda lagen i försvarsspelet så har Djurgården haft en del boll och vi såg en grafikskylt där i början att man har haft väldigt mycket boll, eller första delen, första kvarten i alla fall. Varför? Jo, för att Helsingborg är väldigt, väldigt kompakta. Man tillåter dem att ha bollen i backlinjen. Djurgården hotar inte tillräckligt bakom Helsingborgs backlinje. Omvänt så är Djurgården lite för långa, lite för glesa. Helsingborg tillåts att spela strimbollar. Man har haft Bedoya med hela tiden. Man har haft Akam spelbar hela tiden. Och inte riktigt lyckats stänga till de här ytorna som man måste göra mot Helsingborg på Olympia. Under tiden som Erton lägger upp bollen för frispark Djurgården. Oj, det blir farligt och det blir hörna. Per Hansson hinner och reagerar med bollens bana och föser den över ribban till slut. Långt ifrån ofarligt. Nahir Oyal, hörna för Djurgården. Och så ska det bli en del tillsägelser från Strömbergsson och det är Peter Larsson. Och frispark istället för Helsingborg. Mattias Lindström och Erton Feisulahu. Ja, är det de som försöker tunnla Lindström, men går inte på den riktigt, en liten sammanslagning. Erton alltså målskytt med landslaget under januari-turnén. Gjorde 7 mål i fjol. Och när Erton gjorde mål, då vann Djurgården under fjolårets säsong. Tre av dem alltså mot Helsingborg. Bedoya får hjälp av Mattias Lindström. Tibbling. Javo tecknar till Tibbling att han vill ha ett lite rakare spel. Djupled. Magnus Persson uppe och har pratat med Peter Nyman Mikkelsen och gett någon form av direktiv. Ja, jag skulle kunna tänka mig att det är det jag var inne på som Magnus vill få ut. Att man har ambition i Djurgården om att sätta lite press på Helsingborgs backlinje. Men när man gör det så faller man framförallt med mittfält men också med backlinjen i Djurgården. Vilket gör att man kan spela sig loss ganska enkelt och ganska behagligt. Och när man sen då vinner bollen i Djurgården, vilket man gör förr eller senare, då vinner man den väldigt långt ner i planen och nästan vid eget straffområde. Och så får man börja spela över hela planen tillbaka istället för att kanske vinna bollen lite längre upp och lite närmare till motståndarens mål. Kommer Malango som har med sig Akam, men det blir istället Bedoya som ska stå för speluppbyggnad vid Akams fötter. Titta, han är alltid spelbar. Han har en märklig förmåga, Kristoffer Andersson, att hitta ytor där han kan få ta emot boll och vara med och delta. Bollen snabbt i djupled, men Kristoffer Andersson håller i istället och väljer ett annat spelalternativ via Malango. Men Erton bryter till Tibbling och så kommer bollen i djupled på Javo som är före Loret Sadik och så satsar han på skott och det är inte helt ofarligt, men Loret Sadik låg riktigt bra och följde med liksom lite grann där i banan. Ja, men det gjorde han. Bra löpning, bra boll av Tibbling i djupled, men ifrågasätta lite grann beslutsfattningen när man går på ett skott. Han har ingen balans. Adiko är väldigt, väldigt nära. Hansson är en av Sveriges bästa målvakter på linjen. Håll i bollen. Håll i den bara. Ner med den i hörnet. Låt laget komma upp. Låt laget få vila lite grann med boll. För det har man inte fått gjort speciellt mycket de sista 10 minuterna i kvarten. Andreas Johansson
krånglar sig fram mot Ertan. Som återigen vill ha frispark, gestikulerar mot domaren. Men återigen så finns det inget gehör. Här istället Ackham som springer på lätta fötter, men det är Ojal som hinner i kapp. Malango, Bedoya, smart gjort av Malango. Så får bort Andreas Johansson och serverar Bedoya. Bedoya in till Lindström och det är hur farligt som helst. Ja, Lindström har spelhumör. Ja, precis som du säger Åke, det är hur farligt som helst. Det känns som att man får en chans och rinner bollen iväg lite grann för Helsingborg. Som ni gör här för Bedoya, ja, då är det en helsingborgare som är först på bollen igen. Och inte konstigt kanske med tanke på hur ställningen är, att man är hungrig, man är närmare, man är mer adrenalin i Helsingborg, men det här måste Djurgården förbättra till andra halvleken om man ska komma in i den här matchen överhuvudtaget. Simovic gör det där riktigt bra, som täcker bollen. Flyttar också fram till Kristoffer Andersson. Så kommer matchens första gula kort. Kristoffer Andersson för Helsingborg då, matchens första gula kort. Ja, Andersson menar att han tar bollen och det gör han ju visserligen också, men det är det sträckta benet såklart som Strömbergsson väljer att plocka fram kortet för. Helsingborg, de åkte ner ett par dagar till Spanien för att få fina gräsplaner inför premiären. Och de anser att mycket föll på plats. Små delar, detaljer som ramlade ner på rätt ställen i laget under den snabba visiten. De lämnade det kalla, vinterkalla Skåne för Spanien då. Tävling. Och Nyman Mikkelsen in mot Ertan Andreas Johansson som hade tagit plats i straffområdet. Han är så tung och svår att ta bollen av Simovic. Bedoya. Och då ville Simovic ha bollen snabbare när han kom efter att ha vunnit närkampen på mittfältet i löpriktning mot straffområdet. Ja, det vill han nu. Ung och ivrig och hungrig. Bedoya lite äldre, lite visare. Väljer att hålla i bollen. Det är 2 minuter kvar på halvleken. Vi leder med 3-0. Nu håller vi i den. Vi tappar den inte. Och är frågan om vi inte får se ett gult kort även på Arvidsson. Det är Bergström möjligtvis som får det gula kortet. Ja, jag tror att det är Arvidsson ska få det gula kortet, va? För det här. Visst, är det det. Jesper Arvidsson varnad.
stopptidsminut aviserad. Men vilken första halvlek han har gjort, David Akan bland andra naturligtvis. Men Akans första halvlek är ju strålande. En målgivande passning och två mål. Kan det bli mer? Mattias Lindström skickar in mot Kenneth Höje. Ja, som du är inne på, han har väl kom rätt in i matchen kändes det som från början och fick en hel del bra bollar. Och Helsingborg har haft en väldigt, väldigt bra rörelse, framförallt på Djurgårdens planhalva, vilket har tvingat Djurgården att falla längre ner. Och chanserna skapas, Ekman har satt dit dem och dessutom var inblandade i det tredje målet. Mycket av spelet går ständigt via Merton Feisolahu. Och mycket av snacket, eller nästan allt snack, går också kring samma spelare. Så är det naturligtvis när man har en spelare som är så otroligt framstående som han har. Jag tycker att Djurgårdens största problem är hur man får fram bollen i planen och hur man sätter första passningen och hur man sköter sin uppspelsfas. Det är där man har det största problemet och det är där man tillåter Helsingborg att få mycket boll, tvingas tillbaka och sen kan Helsingborg komma till avslut. 3-0 till hemmalaget mot Djurgården. Och så går Jon strax tillbaka dit när andra halvlek kommer. Den här pausen blir delad i två delar. Djurgården, vad händer? Och Helsingborg, det är bra. Det är väldigt bra. Det är en otroligt stor rörlighet. Kolla kring den här 2-0-målet alltså. Jag blir ruskigt imponerad. En stor löpvilja är det. En stor rörelse är det. Det är positionsbyten, det är offensiv lekfullhet. Och det är 12 passningar på raken. Och det är nästan så att det är 30 sekunders bollinnehav som leder fram till det här. Och djurgårdarna blir riktigt dyra i mössan av det hela. Imponerande Hans-Tveits löpningssättet att fylla på. Och så sedan så snurrar man runt så här. David Ekham har varit yrväder i den här första halvleken. Startar från en kantposition, arbetar sig sedan in centralt och därifrån gör mål. 12 passningar på rad, 30 sekunder. Jag är imponerad över att HF har fått så mycket på plats redan med ett helt nytt sätt att spela. Tack Jens. Mattias Lindström är allsvenskans snabbaste målskytt hittills i år. 1-0, målet gjorde du, berätta. Jag tror det var David drev med bollen. Passa Bedoya som sköt. Försvann ljudet nu? För jag hör inte. Nej, men vi hör dig fortfarande, så pratar du. Ja, bra. Och jag tar returen. Och det var bara att slå in den. Jens Fjällström pratar om att ni har en offensiv och glad fotbollskänsla i den här matchen. Vad tycker du själv? Ja, det har vi. Jag hörde att vi hade 13 pass och jag såg det på andra målet. Och jag såg också att jag hörde inte bollen i det anfallet. Kanske därför det var så bra. Det är en sån här start man vill ha i premiären. Vi lyckas med allt idag. Än så länge. Vad är det viktigaste förutom att bibehålla nollan bakåt i den andra halvleken? Vi får inte bli att vi håller på och försöker försvara oss nu när vi leder med 3-0. Det är bara full fart i andra halvlek. Mattias, tack så mycket. Lycka till framöver. Ja, tack själv. Tack. Mattias Lindström som tyckte att förklaringen till offensivlustan hos HF är att han inte var inblandad i passningsspelet. Vad händer med Djurgården? Det kommer vi till om en kort stund. Vi kan också berätta för er att parallellmatchen, den i Södertälje mellan Syrianska och Kalmar står 0-1 i paus från 14 minuten. Måns Söderqvist, målskytt för Kalmar FF. BK Häcken, IFK Göteborg 0-3 slut. Syrianska Kalmar FF 0-1 i paus. Och i vår match 3-0 till HF mot Djurgården. Här står nu Hasse och Jens för att de ska tala om varför det är så virrigt i Djurgårdens försvar. Det ligger bakom det vi har sett, nämligen i den första halvleken. Mattias Lindström svarar för matchens första mål med 1-0-målet. Som är den hittills snabbaste. Där över linjen på 4-24, Mattias Lindström, 1-0. Och sen har vi haft dubbelslag David Ekham först. Det här visade ju Jens för en kort stund sedan. 2-0-målet i den 31:a minuten. Och sen kommer i den 34:e, det är ju faktiskt bara 3 minuter mellan målen. Så kommer på det här långa avslutet förbi Kenneth Höje också 3-0 för Helsingborg. Då, mina herrar, varsågoda och berätta om försvarsspelet i Djurgården. Ja, men alltså det är virrigt värre stundtals. Och tänkte beskriva
hur det då kan se ut. För från ett offensivt inkast ska det egentligen inte gå att skapa en sån kaos som det blir i Djurgårdens backlinje. Man brukar säga att man ska arbeta som en linje. Här har vi mer en diamantform med spelare som jagar efter och som absolut inte håller ihop och håller en försvarsorganisation som är så som man önskar den, vilket leder fram till det hela. Sen är Lindström listig som läser den här returen. Petter Nyman Mikkelsen sover fullständigt i den där situationen. Nej, han måste ju absolut, pratar vi ett zonförsvar, så den spelaren som är längst ifrån bollen får aldrig dra av sidelinjen. Även Jesper Arvidsson är på som vänsterbacke på väg att bryta in. Han ska bara falla ner och ta sin yta. När han inte gör det så automatiskt tvingar han mittbackarna att falla ner och så får Ackham skottillfälle hur enkelt som helst och så är det mål. Välkommen tillbaka till era positioner. Får jag fråga, i en premiär, Hasse, du har ju, eller överhuvudtaget, ja, alltså, ja. Det kan ju inte börja värre för Magnus Persson. Nej. Än vad den här säsongen. Nej, det kan inte. Jag sa till dig att jag hade haft en Champions League-match, större matcher än så här. Där man har vunnit på bortaplan med 2-1, kontrollerat matchen totalt, en vecka senare spelar du hemma. Helt plötsligt ligger du under med 3-0 efter 22 minuter i en match. Du bara, jag menar, ditt eget spelsätt har du tränat på i 2-3 år, men någonting rämnar och går i spillror. Och det är att spelare... På ett sätt och vis kan man säga gamblar lite. Man gör inte riktigt sitt jobb. Typ en mittback. Jag kan klaga lite på Östberg här. Alltså, varför faller du ner i eget straffområde? Varför står du inte upp? Och varför går du inte stöter ut och bryter linjen och täcker skott? Vad gör du som tränare, som manager? Du är maktlös under de här första 45. Ja, för alla känner ju till ditt spelsätt, så det är klart du kan prata lite om det i paus och så vidare innan du går ut i andra. Men det är ingenting du reparerar nu och kommer tillbaks till. Kanske kan man elda upp dem lite mer och de börjar jobba och pressa lite hårdare. Men just det att mittbackarna liksom inte bryter linjen, den fyra manna raka linjen. Du måste komma ut och bryta linjen. Innan den här dagen är över så ska vi samla ihop ett par grejer så vi kan köra en blockskola. Vikten av att blocka. För här finns det både två mål och till och med tre mål som kan förhindras med block. Sedan en kort grej bara som helt plötsligt försvann ut i mitt huvud. Ja, då tar vi den sen. Men du kan få sätta betyg. Sätt betyg på Djurgårdens försvarsinsats på en skala från 1 till 10 i den första halvleken. 1 till 10, Djurgårdens försvar. 3. Ja, jag vet inte, för jag vill prata lite. Jag vill säga att backlinjen är de som ska rädda dig när du har en dålig dag. Så jag sätter då betyget 2 eller 3 på backlinjen. Jag tycker inte de övriga kan lästa så mycket. Utan backlinjen ska rädda dig när du har en dålig dag. Här har vi det här korta insticket. Okay. En av anledningarna till att det ser ut som att det gör är, tror jag, väldigt mycket den rörelse och de positionsbyten som HIF gör. Och så blir det att Djurgårdsspelare börjar följa gubbe lite väl mycket. Och så hamnar man i en oorganisation istället för att... Ja, man får lite markeringsinslag i ett normalt... Zonspelande skala nämligen är en grej vi tänkte köra här på alla fotbollsdagar. Vi får sätta betyg på olika sätt på en skala från 1 till 10 och först ut är en Djurgårdsspelare faktiskt, Andreas Johansson. Andreas Johansson ska vara fotomodell idag. Djurgårdsspelare och supportrar ska plåtas tillsammans för att locka publik till de sista matcherna på stadion. Och den återvändande ikonen Adde är given för kampanjen. Allihopa, jättekul att ni kunde komma. Vi kommer köra några bilder, ta några bilder nu. På en skala 1 till 10, hur fåfäng är du? En 4. Bara en 4? Ja, bara 4. Vad innebär det? Du duschar efter träningarna? Jag duschar och använder det. Du fyller 35 i sommar. Hur gammal känner du dig? Jag känner mig som en 25-åring. I kroppen eller i själen? Det är från och till. Efter en konstgräsmatch så känner man som 35, men är det naturgräs så då är det vi mer 25-26. Skulle ni två kunna tajta så perfekt? Och så tajtar ni två ihop. Tänker du mycket på åren? Ja, men på något sätt så desto äldre du blir, desto jag tror det blir lite mer harmoniskt. Du uppskattar den fotbollen lite mer för du vet att det är på målsnöret att karriären är slut, alltså det är de sista åren och men på något sätt så uppskattar du fotbollen än mer. Det gör man faktiskt. Vi tar några till bara. Hur mycket press känner du? Ja, det är en 7,5 med det. Hur då? Hur mycket har du tänkt på det? Det är alltid som alltid, alltså den största, det är klart att vi presterar hela tiden. Det är det du lever med och får handskas med när du är fotbollsspelare och oavsett vilken idrott du är. Alltså det här att hela tiden prestera och varje helg så är det en ny match och du ska liksom vara på topp. Och
Och visst, kraven är höga. Och är det väl så att Djurgårdsfans, medan historiken jag har, så finns det ju mycket att leva upp till. Så att, men det är nya förutsättningar också. Så, men den största pressen är som alltid, det är egentligen från sig själv. Det har gått över 8 år sedan Adde Johansson sist spelade i blårandigt. Innan det blev England och Danmark hann han ta 2 SM-tecken med Djurgården. Och nu är han tillbaka där allt hände. Vi står på Stockholms stadion nu, skala 1-10. Hur positiv är du till att byta arena till Tele2? Nej, det är nog en... Just nu när jag tittar så är det en 4-5. Hur mycket kommer du sakna Stockholms stadion? Ja, otroligt mycket. Då är vi uppe på en 9-10 nästan. Alltså jag har fantastiska minnen härifrån. Vi har vunnit många fotbollsmatcher här och man har fått gjort många mål här. Så att Stockholms stadion kommer jag helt klart sakna. Det kommer jag. Sist du var här, 0-2-0-3, 2 guld. Om det laget var en 10, hur bedömer du laget idag på en skala 1-10? Ja, var det en 10 så är vi en 7,5. Hur har du kommit fram till det? Jag tycker det är okej, något tunn trupp för tillfället kanske vi har, men jag måste säga att det finns riktigt många duktiga fotbollsspelare i det här Djurgården. Så jag måste säga att jag är väldigt optimistisk inför starten. Det såg kallt ut. Häftig statistik på Andreas Johansson som har varit mycket produktiv för Djurgården tidigare. Men han behöver kliva fram tillsammans med många andra halvlek. 3-0 Helsingborg efter första 45 på Olympia. Ja, IFK Göteborg vunnit Göteborgs derbyt på Ullevi mot Häcken med 3-0. Vi har ledning efter 45 spelade minuter i Södertälje för Kalmar FF mot Syrianska med 1-0. Och på Olympia där är det ju 3-0 till Helsingborg som svarade för en gnistrande första halvlek mot ett som vi tycker i alla fall virrigt Djurgården. Åke Jon, nu är showen ner. Ja, det låter väl ungefär som den analys som Jon har varit inne på när det handlar om Helsingborgs strålande första halvlek. Det får man säga. De har gjort absolut vad man kan begära av dem i en premiär och kanske lite där till också. Djurgården, frågetecken. Ja, stora frågetecken såklart. Och det är lätt att kasta ut det efter så här 45 minuter. Men det var några olycksaliga sekvenser där och jag var inne på lite grann. Man förtydligade lite i studion och menar att mittbackarna måste stå upp. Och jag tycker grundproblematiken är att laget är alldeles för långt. Man håller inte ihop sina lagdelar. Det finns för mycket yta för Helsingborg att spela på. Det måste man täppa till. Jag är säker på att Herr Persson har pratat om i pausen. Och sen får man ju hoppas på mirakel. Mirakel händer ju i fotboll, så att det här kan ju inte vara kört på något sätt. Men man måste visa mer attityd i andra halvlek än man gjorde i första. Vi vänder direkt då för att ta reda på vad Magnus Persson själv anser om första halvlek till att börja med. Vad du måste och vill göra annorlunda. Nej, men vi gick ju lite i fällan som vi hade målat upp den bilden av när Helsingborg är riktigt bra. Det är när de vinner boll centralt och det går snabbt i deras omställningar eller att de har vunnit den centralt och kan med fart sen fylla på med spelare. Inte nödvändigtvis en omställning. Och det är ju så alla målen kommer till. Först är det väl ett inkast där de lurar oss lite och så går det fort. Och de andra är ju ungefär samma typer av mål där vi är för naiva. Det var det vi hade pratat om, att spela på kanterna mer och sätta ner bollen därifrån bakom dem eller börja ta fart mot deras ytterbackar. Det har vi gjort 3-4 gånger i den här halvleken. Då har vi alla gånger kommit in i straffområdet. Så att, det är väl där ungefär, om man ska titta på andra halvlek, där vi behöver börja. Att bli mer konkreta det vi vill göra, att undvika det här centrala bolltappen och hamna mer på sidorna. Okay. Och sen defensivt då, veta när vi ska pressa hårt eller när vi ska spela framför oss. Okej, okay. Tack ska du ha för den lektionen, tack. Magnus. I hur Djurgårdens analys av första halvlek. Och vad vi kan se där är inga spelarförändringar. Vi vet också att Djurgården har Brand Span ute och värmer just nu. Och vi kunde också förstå att han kan vara tänkbar på ett ganska snabbt inhopp i andra halvlek. Ja, skulle förvåna mycket. Man ger det säkert en 5-10, en kvart kanske. Och sen kommer det komma byten. Och Span är en som har spelat väldigt mycket på försäsongen. Så det borde vi... rimligt att han kommer in. Jag tycker ändå att det var ganska många som värmde väldigt hårt i pausen. Och
kan ju vara så att det är lite småkyligt där nere också, att det var därför att de ville hålla värmen uppe, men de känner nog att de är nära ett inhopp. Amartey vann återigen närkamp på mittfältet, vilket gör att Djurgården för en stund får bollinnehav, men det blir snabbt förändrat. För Gashi och Malango, det är två bollsamlare som vi har lärt känna genom åren, de senaste åren på Helsingborgs mittfält. Och här är det Malango som vinner bollen. Bedoya, Mattias Lindström tecknar att han vill gärna ha den här bollen, men Bedoya går på ett eget avslut. Ja du, Roar Hansen som alltså kom till Helsingborg för att sätta en mer offensiv prägel på laget. Efter att ha varit lyckosam och fört Öster tillbaka till den högsta serien. Kashi har hittills tror jag inte förlorat en enda närkamp på mittfältet. Bedoya, Simovic, Bedoya. Och så då Gashi igen. Malango. Och Malango, Gashi, de var allsvenskans bästa inne i mitt fält när Helsingborg vann guld senast. Ja, det var de absolut. Och vi pratade lite om matchen innan matchen, att det var lite misslyckat år kanske för båda lagen. Men jag tror också att de här herrarna såg lite som att de tappade tronen lite grann av sig. Så de var helt överlägsna 2011 som centrala mittfältsparet. 2012 kanske lite mer jämnt med några andra inne i mittfältare där. Så att de vill säkert tillbaka, styra upp och visa vilken kvalitet de håller. Här har vi då Gashi, Malango. Malango, Simovic som går ner i target-roll. Javo Erton sökte då ett samarbete. Sadiko är väldigt stark i närkampen med Amadou Javo. Alltså, Gasha håller bara undan, såg du? Vilken liten lätt touch bort mot Ojal och så försvann Djurgården och bollen bara gick vidare. Och därför har också Bedoya fördelen i anfallet här med bollinnehav för Helsingborg. Mattias Lindström. Så blockas han av Arvidsson. Kristoffer Andersson. Hansveit in centralt undan av Emil Bergström och så försöker Djurgården då vända spelet, men det är långt fram och finns inga spelmöjligheter. Ojallo trollar runt med Mattias Lindström och får en frispark med sig. Nej, du är inne på det lite grann där och ingen med sig. Han ser bara ryggar egentligen. Javos roll är väl egentligen att dra i uppled och skapa den här ytan, men måste få mer mittfältare, måste kunna få loss den här första bollen. Nu vinner han visserligen, gör det bra, behåller bollen och vinner en frispark, vilket gör att man kan behålla bollen i egen ägo. Och samtidigt flytta fram positionerna. Djurgården har varit skickliga på försäsongen och vunnit sina matcher via omställningsspelet. Som tappar bollen ut över sidlinjen. Loret Sadiko ligger så tätt, så tajt på Erton. Gashi som letar efter passningsmöjligheter. Den går via Simovic. Så vänder spelet här kanske då. Djurgården har fler spelare på väg framåt. Erton stoppas inte av Gashi utan håller undan och hittar också spelyta här till Ojal som kommer in i planen och kan försöka komma till ett avslut. Över till Erton istället. Erton lägger ett skott.
och så studsar bollen till, men det är det första vi har sett i spelvändningar i form av omställningsspel från Djurgården på ett tag. Ja, men det var, här får man loss lite och få med lite mer folk, och sen hamnar i bollen som man alltid gör hos Ayrton, eller på att säga Djurgårdens anfallsspel, vilket är bra, men man måste ha spelare som löper åt honom också så att få de här ytorna och tvinga försvaret att ta hand om andra spelare och inte bara koncentrera sig på just Ayrton. Simovic vinner återigen närkamp, håller i bollen. Malango får den tillbaka av Bedoya, så sticker Akam i djupled. Och nu andra skottet i andra halvlek från May Malango. Inte Djurgården verkar vara på gång. Förbereder ett byte med Brian Spann. Och visst är det så. Till Andreas Johansson som blir lite mer offensiv, Tibbling då, inlägg kan komma, det finns Ojavo och Ayrton in i straffområdet. Så stannar vågen upp. Och så in, och så blir det farligt. Ayrton får ett bra läge i straffområdet. Försöker skruva in den på bortre. Ja, det är ett bra läge och föds egentligen av ett väldigt, väldigt, en bra sekvens från Djurgården. Mycket viktigt för dem att han får den relativt tidigt i andra halvleken. Man spelar runt bollen, man börjar på högerkanten, kommer tillbaka, så tar vänsterkanten. Lugn och ro, och så sätter man in bollen, man kan ta sina löpningar. Ja, var i första läget, och så dimper den neråt Feislahu. Så att ett embryo och någonting att bygga på för Djurgårds del. Lindström var inne på det, att inte bli för passiva, för defensivt inriktade i andra halvlek. Ja, säkert något de har pratat om i halvtidsvilan också. Jag kan tänka mig att det är därför man lossade tre skott ganska omgående. Första fem minuterna så sköt man tre skott, och det var inga perfekta skott, det var inga perfekta lägen heller, men just för att komma in i den här pulsen och anstormningen. Så studsar bollen lite märkligt fram mot Javo som försöker komma åt bollen, men Loret Stadico är emellan och får hjälp också av Peter Larsson hålla undan Javo. Ja, Djurgården kryper lite närmare. Så det är offside på Ayrton Feisalau. Då har vi matchens första byte. Det landar hos Djurgården efter 54 minuter. Efter den här offside-situationen så får Djurgården då möjligheten att göra sitt skifte. Och det blir ett ganska väntat byte väl. Det är Simon Tibbling som gjorde sån strålande säsong när han som tonåring kom in i Djurgårdens startelva i fjol. Så blir det utbytt här mot Brian Spann. Ja, Tibbling har inte varit sämre än någon annan skulle jag vilja säga. Det var att han kanske inte kommit med i spelet så mycket som man hade önskat. Hade såklart sett att han och Nyman hade kombinerat en hel del mer än vad gjort. Men de har haft Ackan på den där sidan som har totalt dominerat den kanten skulle jag vilja säga under första halvleken främst. Men Spann, spelare som har god fysik, snabb, stark, kan vinna en del på huvudet och så vidare. Och skiljer sig lite kompetensmässigt mot Tibbling. Och Spann var målskytt när han i fjol kvitterade till 1-1 i hans enda allsvenska mål i karriären på de 9 matcher hittills han har spelat. Javo får sig en ordentlig smäll i den här närkampen.
och blir liggande. Och Per Hansson tittar och tittar och tittar. Och till slut så skickar han bollen ut över sidlinjen. Ja, får en liten smäll av, jag tror att det är Loris Sadiko där, var precis... Som krokar i, va? Titta på den till. Sätter ner foten precis där och hamnar lite snett. Förhoppningsvis bara en liten kyss på ett ledband eller någonting i den stilen. Och lite is och kyla så ska det där kunna gå och spela vidare med. Sadiko som har varit enligt Helsingborg själva kanske den bästa spelaren över hela säsongen. Försäsongen. Ja, du var inne, ja. Var inne lite på det innan också. Vi... Och Magnus Persson då kollar nu, för nu testar Javo lite grann. Och det är väl det som Magnus tittar efter. Han gör lite en försök till löpningen där borta. Ser ut som att han kommer att komma till spel igen. Som försöker trampa igång. Gjorde han tummen upp till Roar Hansens tränarkollega Magnus Persson. Här har vi med Malango som försöker bredda, men det läser Nyman. Lägger en boll på den snabbe dansken. Men Erland Hansveide är lika snabb och så är Javo där inne och vinner bollen tillbaka till Ayrton. Ayrton försöker gå förbi två stycken spelare, lyckas med det. Och titta, han kommer faktiskt förbi tre försvarare. Men Per Hansson kommer ut och läser spelet perfekt. Ja, bra passning på Nyman i djupet. Och sen Javo i nästa läge som går stenhårt. Och då när bollen trillar ner hos Ayrton. Det är där han är farlig, det är den situationen. Här, några för många helsingborgare runt omkring. Men mer sånt spel från Djurgårds del skulle gilla dem. Andreas Johansson serverar spän centralt in mot Ayrton Feisalau. Och Djurgården spelar betydligt bättre i andra halvlek. Hörna Djurgården. Och Andreas Johansson har kommit upp i en mer offensiv roll. Den dubbla svenska mästaren för Djurgården. En svag hörna. Till spän. Då fanns det fyra stycken djurgårdare inne i straffområdet när Nyman Mikkelsen försökte komma med inlägg. Ja, Nyman Mikkelsen har bestämt sig, försöker visa attityd, försöker ta löpningar, får han bollen. Det kommer vara jättejobbigt att springa så här, men hans ambition är att få med sig flera såklart på det här tåget. Jag tycker att det ser betydligt bättre ut för Djurgården så här inledningsvis ändå. Javo. Till Spann mot inlägget och mot Andreas Johansson! Som tittar mot domaren i den situationen. Ja, vill ha straff där helt och hållet. Jag tror att det är Kristoffer Andersson som kommer in i ryggen på honom. Och Kristoffer Andersson, en av de mest erfarna i allsvenskan. Tillräckligt smart, får inte knuffa tillräckligt hårt så att det här ska bli straff. Men ja, vi ställer på gränsen. Andreas Johansson alltså som gjorde sin senaste allsvenska match just mot Helsingborg, men då på hemmaplan. Då var han också målskytt just på straff för övrigt. 2-0 till Kalmar borta mot Syrianska. Malango
Ser att Kristoffer Andersson är fri på sin sida, men passningen går inte fram. Istället kommer Ojal, vinner första duellen. Och Peter Larsson går igenom och rensar undan via fötterna på Ojal till inkast till Helsingborg. 30 minuter kvar. Och det är tre mäktiga noll från första halvlek till Roar Hansen och Helsingborg. Bedoya får med sig frispark. Känslan då med Andreas Johansson som är en är inblandad i situationen när Bedoya går omkull. Lite mer offensiv i andra halvlek. Ja, men också tillåts ju att vara det i och med att man vinner bollen i lite bättre positioner som man har gjort i Djurgården. Magnus Persson pratade lite om det i pausen. När man gör det, då kan ju han ligga kvar lite längre upp istället för att ta de här 70-80 meterna tillbaka till eget straffområde varje gång. Försök till skott från Bedoya. Mattias Lindström lägger upp för inläggsfoten. Och nickförsök från Robin Simovic. Djurgården förbereder nytt byte. Ja, Luis Olignac, som jag skulle gissa att han byter av Omar Javo, va? Offensiva byten. Så Omar Javo som är naturligtvis Amadou Javo som är bröder de här två. Mittbacken Omar Javo. Så Gävle och Syrianska bland annat. Stämmer, stämmer. Ja, då har det Javo som tvingas byta efter 62 minuters spel och in istället med Luis Solignac. Naturligtvis lite mer osynlig i första halvlek eller andra halvlek jämfört med hans formidabla första som gav två mål och en målgivande passning. I förarbetet till 1-0. Mattias Lindström faller och får med sig en frispark. Och Arvidsson ska nog passa sig för att spela bort bollen på det sättet som han gjorde, för han är en av dem som är varnade från första halvlek. Ja, först tacklingen och sen spelade iväg bollen, så att det var egentligen dubbla anledningar där och kanske var orolig för Djurgårdens del, men fin känsla att Strömbergsson skulle vilja säga och inte plocka upp några kort i den situationen. Nej, men han sa någonting där till Arvidsson som att passa dig ungefär. Här kan vi se Kristoffer Andersson vid frisparken. Boxas bort. Och Gashi får hjälp av Kristoffer Andersson. Peter Larsson är kvar offensivt. Ackham. Pekar på Brian Spann och vill ha uppmärksamhet från domaren. Bedoya. Gashi söker bredd hos Kristoffer Andersson som har petat vidare till Mattias Lindström. Ja, Lindström har fått en hel del lägen att slå sina inlägg och konsekvent så kommer Simovic mot den första stolpen. Och där har man inte fått utdelning, men det känns verkligen som någonting som Roar Hansen har infört. Att forwarden går mot första stolpen, ingen snack. Bedoya får bollen av Djurgårdens Arvidsson. Så Peter djupled till en snabb med Ackham. Och då är det inspark istället. David Ackham som är en central spelare i matchen.
med sin fräckhet, sin fantasi och sin löpningsvilja. Ja, underbart för mittfältarna att ha honom. Dels när han driver in sig själv, och det är egentligen bara för att de aktar sig och öppna ytan. Som han gjorde här när han serverade så småningom möjligheten för Mattias Lindström att göra på målvaktsretur 1-0. Så gjorde han själv 2-0. Och sen kom bara ett par minuter senare det här arbetet som leder till 3-0 av samme David Ackham. Och det är också resultatet som vi står här just nu. Och ser när Ojal kanske vill och kanske kan ändra målställningen. Spänn! Så. Bedoya, återigen en misslyckad passning ut mot Mattias Lindström, och Djurgården kanske kan vända spelet då. Amartey. Bollen. Och då har Helsingborg 5, 6, 7 spelare på väg framåt. Och det blir en hörna av detta till slut för Helsingborg. En tappad boll på mittfältet. Hörna som svar. Gashi lägger upp bollen för Kristoffer Andersson. Så det där klassiska petet, hur många gånger har vi inte sett det genom åren från Kristoffer Andersson till Mattias Lindström. Och de liksom finner ju ofta varandra även om det inte fungerar fullt ut i den här situationen. Nej, men det gjorde det inte den här gången också, för att Arvidsson var väldigt bra med på noterna. Men Matt Voigt spelar tusentals matcher ihop, känns det som, och var med hur länge som helst och tänker fotboll på ett relativt liknande sätt. Så. Och Lindström som inledde målskyttet i matchen. Djurgårds offensiven känns som att den lite bedarrar just nu på Olympia. Ja, man hade bra momentum, eller på att säga, tills den här olyckliga felpassningen kom som gav Helsingborg en hörna. Och det är små marginaler, men det är sånt som gör att Helsingborg får flytta upp, man får slå en hörna i lugn och ro, och så kan man etablera ett anfallsspel, och det är man ju duktiga på. Men innan det hade Djurgården en väldigt, väldigt bra period. De spelar sällan bra i en hel halvlek, och kanske en liten tillbakagång just nu då, men betydligt bättre hittills i alla fall under den andra halvleken från Djurgårdens sida. Position. Här är dock Bedoya spelbar. Blir han lite duttande och det utnyttjar Ojal. Erton, Andreas Johansson, så kommer löpningen av Nyman Mikkelsen. Johansson sökte Ertons spel tillbaka mot Johansson, misslyckades kommunikationen. 20 minuter kvar, Jon, för Djurgården att göra också mål
även om de har lyft spelet i andra halvlek. Ja, jag stod precis och sneglade ner mot avbytarna som värmer upp här framför oss. Och vem ska de byta? Vad ska han göra nu? Jag hittade inte jättemånga. Titta här först. Letar efter de offensiva alternativen. Ja, men precis. Lite så gjorde jag. Känns som att Chips är den som värmer hårdast. Lite Petter Gustafsson. Och det är kanske inte de som ska lösa de offensiva knutarna. Man kanske plockar in Gustafsson och flyttar upp Nyman Mikkelsen ett steg på mittfältet där. Men jag tror att man gjorde en bra värvning i den här brassen, Pablo. Förutsatt att han är så bra som man hoppas nu. Att behövde en spelare till i det offensiva spelet. Solinak. Erton tillbaka med en klack, höll på att lyckas till Solinak, det är Amartey. Erton, Solinak lägger bollen snett inåt bakom, täckt för Andreas Johansson. Sen. En sex man i straffområdet. Kommer förbi Ackam. Och så kommer inte Ojal fram. Mattias Lindström är i vägen och djurgårdarna protesterar. Ja, det var en halvhjärtad protest av Ojal. Och som har snappat fram med pekfingret och visar att försöker inte lura mig, gubben. Mattias Lindström och Jall ger Arvidsson understöd, viktigt för Djurgården. Spann, det var ett tag sedan vi hörde att Spann hade bollen, här har han den. Accelererar han förbi, kommer in i straffområdet, försöker lyfta bollen. Och det är på väg att lyckas i det bortre krysset. Ja, bra aktion, ligger kvar långt ut och väntar, får bollen, går innanför. Och sen är det svårt att se härifrån hur pass nära den här bollen är egentligen, men fin intentioner från 16 meter, så där ska det smälla. Det är helt rätt och spännande att gå på avslut där. Vi kollar hur nära det var. En halv meter utanför eller någonting. Ja, den kvalar nog ändå in som en av de vassaste chanser som Djurgården haft i den här matchen. Helsingborg jobbar med ett byte. Det är Alvaro Santos som är på ingång. Andreas Johansson kommer inte igenom, men han ser till så att Ojal får tag i bollen. Spann. Spelar riktigt bra till Nyman Mikkelsen. Djurgården lägger in boll i straffområdet och mot Erton. Men då är Kristoffer Andersson emellan. Ja, en fin aktion igen av Spann som jag tycker var en riktigt fin aktion för Djurgården. Och såg du, Amartey kom mot, det var tur att han inte träffade Bedoya. För både tror jag Amartey och Bedoya skull, för det var en riktig satsning. Spann för Djurgården.
Johansson lyfter återigen, men den här gången är Spann offside. 15 minuter kvar. Ja, kändes som att den var på håret, men säkerligen rätt. En annan känsla är att Ertun har tagit en lite högre utgångsposition de sista minuterna. Bytet kommer när det är 75 minuter drygt spelat på Olympia. Det är Robin Simovic som ska göra målen. Så är det tänkt framåt den här säsongen. Han ersätts av Alvaro Santos som var med redan och gjorde mål mot Djurgården 2001. Och sen efter åren i Frankrike och Göteborg tillbaka här på Olympia i fjol. Simovic som jag tyckte så väldigt, väldigt besviken över. Typiskt målskytte. Man kan leda med 3-0 om man går av i 75-76 minuten och är tokmissnöjd för man själv inte presterar riktigt bra. Härligt att se. Men det är klart, det var Simovics första match från start. Under försäsongen har varit skadedrabbad. Och då har Alvaro Santos eller Akam spelat på topp. Santos som ser bättre och bättre ut, sa Roar Hansen före matchen. Byte på gång i Helsingborg. Den tidigare skadade Validatta är på väg in. Samtidigt då som Malango utmanar Djurgårdsförsvaret med en löpning. Johansson. Ertun lägger i bollen djupledare, kommer Solignac. Solignac håller i bollen för en tag också i den. Nej, den går ifrån Djurgårdsspelaren och det är inspark istället. Ja, här ser vi ett exempel på det här, precis som Magnus pratade om lite innan matchen, Magnus Persson. Vad han ville se att när vi vinner bollen så ska det kunna gå fort. Andreas Johansson vinner bollen, levererar till Ertun Feuchelau och sen går han direkt i djupled. Solignac kan fatta läget 2 sekunder tidigare och är på språng. Sånt här i den första halvleken tror jag Magnus hade önskat. Då hade man kunnat dra isär Helsingborg. Nu är det lite sent. Matchminut 79 och börja, men ja, det är en lång serie och den ska slipas på många träningar fram till hösten här. Så att, det tror jag man kommer ta med sig, just den där typen av spel. Att försöka överraska motståndarna, gör det inte så krångligt utan få in bollen i ytan bakom så att man får löpa med näsan åt fel håll så att säga som försvarande lag och skaffa sig situationer utifrån det. Bedoya hittar Santos ut med en liten nättfin passning som ger ett inläggsmöjlighet mot Bedoyas skalle. Alltså känslan, Jon, är att Helsingborg är spetsigare, giftigare när de väl kommer till målchanser. Ja, men det är helt rätt. Känslan är också att Helsingborg spelar av den här halvleken, är min känsla. Man hade 3-0 i paus, man är väldigt noga i försvaret. Man tappade 2-3 bollar tidigt i den andra halvleken. Jag tror att det var Malango som tappade båda faktiskt för ovanlighetens skull. Men direkt är man där som lagkamrat och rättar till. Hej, inga mer bolltapp här i mitten. Och sen har man spelat väldigt, väldigt tryggt efter det. Och visst, man är duktig när de här tillfällena ges. Men man har inte bjudit till sig det jätteextra i den andra halvleken.
Andreas Johansson hittar då ytor borta hos danske Nyman. Så in mot Erton som skarvar bort bollen vidare till Loyal. Arvidsson. Och skottförsök från Dan Amartey. Han har fått kramp. Ja, smäll där tror jag att han visade. Han visade det. Precis, så är det inget. Och då väntar nog Djurgården med det byte som var på väg att genomföras. Nämligen in med Josef Schipsa som har varit en av de bättre djurgårdarna på försäsongen. Var väldigt nära att ta plats i startelvan idag. Ja, han spelar en del ytterback faktiskt på försäsongen, gjort det väldigt, väldigt bra. Men framförallt så är ju han en central mittfältare och det är där han ska konkurrera. Viktigt för Djurgården att han gör en bättre säsong i år än vad han gjorde förra året. För då var han inte så lysande som att stundtals var i Gävle. Och lite ovanligt att det är så med spelare under en debutsäsong i en ny klubb. Kalle Björklund som är assisterande till Roar Hansen effektiviserar det byte för Helsingborg som applåderas. Nämligen Validatta som kommer in och ersätter Alejandro Bedoya. Samtidigt Andreas Johansson i allsvensk comeback av banan för att istället ersättas av Josef Schipsa. Ja, Schipsa ersätter nog Andreas Johansson rakt av medan Helsingborg förändrar nog såklart. Man sätter in Atta i centralt i försvaret och flyttar upp Sadiko ett steg som en, ja, vad ska man säga, som ett ankare där på det centrala mittfältet och ja, är ute efter att försvara den här ledningen såklart. Kristoffer Andersson och Gashi, där är det stängt. Det var bara Alvaro Santos som deltog i någon form av offensiv aktivitet. Väldigt mycket defensiv inriktning på Helsingborg när det är mindre än 10 minuter kvar av den allsvenska premiären. Santos, Sadiko, Hansvej och så är en snabb äckan spelbar och kan utmana Nyman Mikkelsen. Då går det undan och så kommer skottet också, men Höje står väl placerad. Han är sylvass. Han är inte lätt för som ytterback när Helsingborg vänder spelet och han får de här metrarna att ta fart mot det. Vad ska man göra? Vad ska man göra? Man måste bara styra honom åt ett håll. Den här chansen man har. Loret Sadiko som markerar bort möjligheten för Erton som får då välja spel via Amartey istället. Och Jall. Kommer ingenstans eftersom Gashi tillsammans med Sadiko bara blockerar spelmöjligheterna. Löpning av Schipsa. Bollen efter att ha vunnit tillbaka och hinner liksom inte få någon riktig ordning på sitt anfallsspel. Här är det Malango. Nej, lite som du är inne på. En knagglig plan och allt det där, så är det absolut. Men när inte Helsingborg tvingas jaga tillbaka bollen, utan man får tillbaka bollen, så är det väldigt, väldigt bekvämt för dem. För då kan man börja sitt, det här spelet man har, man etablerar och så spelar man in den centralt i plan och så vänder och vrider man och där är man otroligt, otroligt skickliga. Kommer det gula kortet hamna hos Gashi. Gashi.
som för ett par säsonger sedan var den mest varnade spelaren i Allsvenskan, men sen hade ett långt snack med den dåvarande tränaren Conny Karlsson om att tämja sitt humör, för många gånger var det faktiskt varningar för snack och annat som gjorde att han fick det gula kortet. Här får han säsongens första efter 85 minuter. Bergström och Östberg var uppe och fyllde på. Solinak utnyttjade att Validata ramlade. Nyman Mikkelsen kommer inte förbi Hansveit, men han tar tillbaka bollen trots det. Nyman Mikkelsen kan bli den farligaste möjligheten, men då hoppar bollen över Chipsas fötter när han får helt fritt i straffområdet. Ja, Nyman Mikkelsen som har riktigt, riktigt bra i den andra halvleken, framförallt då när spelet öppnar sig lite inför Djurgården. Ertton möter Peter Larsson som gör en bra match. Och så går det snabbt åt andra hållet, för här kommer han, David Akam. Får med sig Gashi, lägger upp bollen, försöker komma till ett skottavslut, men så ramlar han själv efter att ha fått en handpåläggning av Amartey, och då är det frispark. Riktigt bra läge faktiskt för Helsingborg. Ja, Amartey är riktigt besviken, men helt rätt beslut här. Självklart en olycka, men han kliver trots allt på foten, och här kan man ge möjlighet att stå. Det är fina frisparksfötter i Helsingborg. Fyra man i muren ropar Höje. Och Kristoffer Andersson har ju hittat rätt från den här positionen. Alvaro Santos ser rätt sugen ut på frisparken. Hansveit ser sugen ut också. Det är frågan hur han ställt upp muren där. Skulle kunna tänka mig att det blir en vänsterskytt där i Hansveit. Det blir faktiskt Alvaro Santos som är på väg att hitta rätt. Den går väl via Djurgårdsmuren ut till en hörna. Här är ja, det är en Djurgårdsskalle på den bollen. Lindström. Ström. Sadiko spelar så kontrollerat och bra. Men det är Validata som inte riktigt samlar upp den passningen, utan Djurgården kan nog vända spelet. Och Ertton försöker sig på att brösta bollen vidare. Amartey. Faller, får ingen frispark, vill ha det från domaren. Tittar på domaren men får ingen gehör från Strömbergsson. Nej, och nu är det ju lite så att nu skapar Djurgården sina chanser på ren nonchalans egentligen från Helsingborgs sida, där man försöker spela loss Validata som är mittback med lite eleganta passningar och tappar lite koncentration här på slutet man har gjort. Så blåser man av eftersom det är en extra boll inne på planen. Som har lite att säga till varandra. Kan tycker inte att Ertton ska vara där. Men Ertton vill vara där. För han tar loss bollen också till Djurgården. Chipsa. Spänn.
Och Ertan lägger upp bollen för ett kort tillslag och rakt på Helsingborgs ben. Och då kommer den snabbe Malango. Nu går det undan. Nu är det en riktig löpning på gång från Malango som får med sig Ackham. Mattias Lindström tecknar att han vill ha bollen. Men Ackham går via Santos istället till Gashi. Kristoffer Andersson. Så kommer den här petet vidare till Mattias Lindström. Josef Schipsa. Och det är tre stopptidsminuter på Olympia ikväll. Bra löpning igen av Nyman Mikkelsen som hinner den bollen. Och det blir en hörna för Djurgården. Tack vare den löpvillige dansken. Men det var Loret Sadiko som tog den långa defensiva löpningen för Helsingborg. Ja, men man ska ha en eloge Nyman Mikkelsen för att han försöker in i sista. Mycket, mycket enklare för Sadiko som börjar närmare men också har 3-0 i ryggen. 2 minuter kvar. Skottförsök stoppas. Blockeras av Erland Hansveit. Då ställer sig hemmapubliken upp när det är 2 minuter knappt kvar av tilläggstiden. Och tänker helt säkert att när lagen möttes 2011, guldåret för Helsingborg, så blev det 3-0 till Helsingborg hemma mot Djurgården. Då var det Gärnt, då var det Gashi, då var det Kristoffer Andersson som gjorde målen. Idag är det David Ackham och Mattias Lindström som har satt hemmalaget i förarsätet. Ja, och så länge det var en match, om man får säga så, en halvtimme eller någonting sånt, så var det igen, det måste man säga. Sen kom den här lilla catch-up-effekten för Helsingborgs del, och efter det så har man ju gjort det man är väldigt, väldigt bra på. Det man som var extremt bra på det året man vann guld, det är de åren man vann guld. Just att bevaka de 1-0, 2-0, 3-0-ledningen, att man släpper inte in någonting. Man har en bra karaktär i laget, man offrar ingenting. Man har väldigt bra pli på varann. Då var det Wahlstedt, då var det Erik Edman med flera, men man har fortfarande några kvar. Jag tänker på Gashi, jag tänker på Kristoffer Andersson och de här. Som håller den här kulturen att när vi har gjort 1-0, då släpper vi inte in något lag i matchen. Och lite kanske det som felade för dem förra året, men ska inte dra för stora växlar av den här premiären. Men idag har det funkat alldeles utmärkt. Och Helsingborg följer den fina traditionen den senaste åren i sina hemmapremiärer i Allsvenskan. När man har 4-1-0 segrar i rad följer man nu upp med 3-0. Så det är klart att hemmapubliken är bortskämda när det gäller att se allsvensk fotboll för första gången på nya året. Och Per Hansson håller i och låter sig bli applåderad. För Djurgårdens del så får man bläddra i arkivet till 2009 för att hitta en allsvensk premiär som går till seger. För det här är förlust, det är 3-0 och det är klara 3-0 till Helsingborg. Ja, inte mycket att säga som jag sagt. Det som följde avgörande att vara Helsingborgs försvarsspel i första halvlek som var extremt bra, väldigt, väldigt tajt. Och så slog man om därifrån och gör egentligen 3 mål. Ett mål lite undantaget med ett extremt fint anfall, och jag tror man räknar till 12-13 passningar i studion. Det var extremt vackert, men i övrigt så vinner man kontringsspelet. Man gör det helt enkelt och man är ett bättre lag än Djurgården idag. Och man har dagens stora stjärna i tvåmålsskytten David Ackham. Jon Persson och Åke Unger från Olympia, tack så mycket. Välkomna tillbaka. Gärna med ett snack med David Ackham just förresten. Vi kommer alldeles strax ta hand om intervju med de båda tränarna. Jag hör att det är klart redan med Magnus Persson. Magnus, premiärförlust med 3-0. Din summering av den här matchen? Ja, vi gick ju en ordentlig fälla i första halvlek. Gjorde egentligen vid de här målen och några lägen till gjorde vi det vi inte skulle göra. Det vill säga förlora bollen centralt eller spelade lite för naivt. Och så gick det väldigt fort i de här omställningarna. Det var lite det scenariet som var det vi inte hade hoppats på. Sen i andra halvlek så tycker jag ändå vi ska ha beröm för att vi spelar matchen rakt igenom. Och
nu har vi gjort det sämsta vi har gjort i år, den här första halvleken, och sen var det bättre i andra halvleken, även fast vi, tycker jag, hade kunnat vara ännu lite mer konsekventa i att spela bollen brett och sen bakom dem, för då blir vi ganska giftiga. Vi upplevde att ni där i första halvlek hade en del problem med backlinjen kring en del av de här målen, för det kommer ju liksom från ett inkast, ingen större överraskning, och 2-0 är också 13 passningar inom laget från HIFs sida. Nej, men de skiljer sig åt som du säger, för att det ena är ju ett inkast som blir typ en omställning, kan man ju säga. Där det går väldigt snabbt. Det andra är ju mer bollinnehav. Men vi hamnade i ett läge där säkert Helsingborgs skicklighet i att placera fler spelare centralt, där jag tycker då att området mellan eller ytan framför vår backlinje blev lite för stor, där våra mittfältare ville vara aggressiva och gå framåt, och vår backlinje blev lite passiva, säkert beroende på att det fanns många spelare där. Och det, om man tittar på vår Akams mål, så kommer han ju in från kanten och hittar den där platsen som vi gör lite för stor. Där hade vi pratat om att antingen får vi gå upp hela vägen och gå all in i vårt pressspel, eller så får vi skydda den där ytan mellan oss, och det gjorde vi inte vid de där tillfällena. Magnus, med tanke på dina förväntningar och dina tankar inför premiären, hur mycket fler frågetecken känner du att du har fått efter densamma? Nej, men alltså, det är klart att man är otroligt bitter och bedrövad över vår första halvlek. Det är ju en mardrömsstart som vi får. Och det är klart att det finns en massa frågetecken nu. Just nu är jag ändå mer nöjd såklart med andra halvlek, där vi ändå ser att det finns en moral och vi ändå jobbar på. Men det är klart att det är ett stort minus och inte alls den start vi trodde vi skulle få eller hade hoppats på. Så att vi har frågetecken som vi måste rätta ut till på torsdag, där vi har cupmatch. Tack så mycket, Magnus Persson, Djurgårdens tränare. Det är Allsvenskan nästa gång måndag den 8 april för Djurgården. De möter Mjällby hemma på stadion, Olympiastadion, innan den ska stänga igen till sommaren. Och Djurgården, som ni vet, flyttar över till Tele2 Arena. Näste tränare på väg. Och det tror vi är en gladare herre än vad Magnus Persson hade anledning att vara. Roar Hansen, vi gratulerar till din premiärseger som allsvensk fotbollstränare. Ja, det var ju inte premiär på riktigt. Jag har gjort en mot Djurgården innan. Hur gick det då? 1-1. Ja, men då är du mycket bättre idag. Då gratulerar vi till din första fullpoängare. Ja, Roar, berätta om ditt helhetsintryck av den här 3-0-segern för HIF. Nej, jag tycker det är en oerhört bra första halvlek från vår sida. Vi vågar spela fotboll och vi hittar kombinationsspel. Vi trycker fast dem och har lite instick och lite härliga kombinationer som vi gör mål på. Sen det är klart att vi går in till halvtid med 3-0, och det är klart att då vill man jättegärna vinna. Jag sa till killarna att vi hade inte egentligen uppnått någonting, utan var professionella, uppträda som lag och en samhandling. Det handlar inte om att göra 4, utan inte släppa in något och ha den 3:an och ta en 3 poäng. Vi måste säga var rätt imponerade över första halvleken, framförallt löpviljan, rörligheten, positionsbyten och inte minst Ekham som dyker in där från kanten. Vad hade du gett dem egentligen? Nej, det är väl mycket kärlek. Nej, jag vet inte. På något sätt så fick vi kanske visa lite det alla undrat. Hur ska Helsingborg spela? Jag säger att de har varit fantastiskt duktiga innan, och jag är här för att bara utveckla Helsingborg kanske. Och ha en ingrediens till, och jag tror att vi fick se lite av det vi har jobbat på i den lilla hallen. Och det har varit lite orolig för att man kanske inte får ut på en stor plan. Ledning 3-0 i paus. Några speciella instruktioner för starten i andra halvlek, de första 15-20 minuterna? Nej, det blev väl några sådana riktiga tränarklyschor. Magnus förmodligen har skällt på sina kanske, och de är taggade. Nej, samhandling och fokusering. Våga spela bollen framåt. Det tycker jag inte vi gör där. Vi släpper in dem lite grann, men det är okej. Och jag är ju lite negativ också, men vi kontrollerar matchen i andra halvlek, tycker jag. Roar Hansen, vi gratulerar så mycket till segern i premiären Allsvenskan 2013. Lycka till framöver. Tack så mycket. Och skönt att det inte slog på någon vattenspridare eller någonting. Jag tror att Andreas Johansson är på väg in också. Det var därför vi rundade av lite snabbare med
Robert Hansen än vad vi kanske hade från början tänkt. Andreas Johansson, Djurgården, comebackande i Allsvenskan. Tack för att du kommer till Simors mikrofon. 0-3 i premiären, dina ord om det. Ja, vi blir helt tagna på sängen här första halvlek. Där har vi inte alls med. Vi förlorar mot ett bättre lag. Hur tungt är det att få 0-3 första 45 minuterna i en allsvensk fotbollssäsong? Det är rätt mycket kvar. Ja, men det började vi, som sagt, vi var helt tagna på sängen och det såg ut som inte var klara i huvudet riktigt när matchen gick igång. Och de var kvicka, spelade in på mittfältet och var otroligt rörliga och ja, vi hade stora problem att försvara oss. Så att, det är klart 3-0 och då är det svårt. Vi rycker upp oss lite i andra halvlek, men det är klart att står det 3-0 då är det svårt. Andreas, vi har Hasse Backe och Jens Fjällström i studion. De har tittat en del på ert försvarsspel från den första halvlek. Hur uppfattar du helheten av ert försvarsspel så att säga, första 45? Nej, men det som man sa, de är små kvicka spelare som spelar in oss på mittfältet och vi hann inte riktigt med helt enkelt och där hade vi lite problem. Känslan att vara tillbaka i Allsvenskan och torska med 3-0 är klart att det är bedrövligt, det begriper jag också, men generellt. Ja, absolut, det är det var ett fint stöd från våra fans här och det är klart det är alltid tufft att förlora matcher så här, men vi kommer tillbaka. Tack så mycket Andreas Johansson, lycka till nästa gång. Tack. När Djurgården alltså möter Mjällby, förståeligt att det är nedstämt hos Djurgården såklart. Vad säger ni om kommentarerna från Djurgårdslägret? Nej, det är ju en mardröm, självklart. Men jag tror lite sådär på, som Andreas säger, det känns ju som att de inte är vakna från start. Det är alldeles för passivt. Ingen typ i backlinjen. Jag tittar inte liksom på helheten i försvarsspelet utan backlinjens försvarsspel. För jag sa det tidigare att när du har en dålig dag så är det backlinjen som ska rädda dig. Och då typen Bergström Östberg måste stå upp som en av två mittbackar och styra upp sin backlinje. En bra backlinje skulle i princip kunna spela 10-4 i 30 minuter. Och hålla nollan. Mm. Men det är det du behöver i ett lags försvarsspel. Man gillar ju inte riktigt att höra att man blir överraskad och att man inte riktigt är med. För den här premiären har ju alla sett fram emot så mycket och då bör ju huvudena och skallarna vara extremt skärpta. Däremot så kan jag säga själv att HFs spelsätt överraskade mig. Och om det liksom är spelsättet och den delen i det hela, då tycker jag det är en större förklaring än att, så att säga, skärpan inte var där. Sen Roar Hansen. Ja, han är klar. Vi säger grattis. Han har infört spelsättet på 3 månaders försäsong. Ja, det är det jag säger också. Att man har kommit så långt på så kort tid. Det imponerar på mig. Sen tycker jag att vi har ju fått tag på en riktig mysgubbe här. Alltså. En riktig nallebjörn. Alltså. Det är en god bit det här. Det ska bli intressant att vara en del av hans resa här i Allsvenskan. Apropå godbitar, ni har en del att ge försvarsmässigt om det. Det vet jag. En coachingdetalj som Hasse vill lyfta. Vi kommer tillbaka för att träffa David Eckham som gjorde 2 mål för Helsingborg idag. 3-0-dagen, det blev nämligen 3-0 i matcherna som var idag. 3-0 till Blåvitt, 3-0 till Helsingborg och 3-0 till Kalmar. Allsvenskans hittills snabbaste mål är gjort på Olympia i Helsingborg av Mattias Lindström efter 4 minuter och 24 sekunder spel. Är det snabbaste överhuvudtaget allsvenska spelåret 2013? Premiärmålet alltså får vi återkomma till imorgon när de resterande 5 matcherna i premiäromgången spelas. 2-0 David Ecken. Sen Helsingborg inom loppet av 30 sekunder rullat bollen 13 gånger mellan varandra från röd gubbe till röd gubbe och därmed 2-0 David Ekham som här också kliver in 3 minuter senare och pang förbi Kenneth Höje och det passiva Djurgårdsförsvaret gör 3-0. Det var matchens samtliga 3 mål. Vi har pratat lite om försvarsarbete. Virrigt värre var rubriken på Djurgårdens försvarsarbete i förra pausen. Och nu vill ni tala om för oss noggrannare vad ni menar. Ja, men egentligen, från EM i somras kan vi ta, du har varit iväg i Premier League och jobbat där. Men när jag såg engelska landslaget spela EM där, så det finns inget lag som blockar skott med sån passion och med sån stolthet. Och jag tycker det är liksom en grej som är värd mycket. Och jag har själv spelat med en mästare på området som heter Jonas Virmola, som varje gång det sker någonting så påminner han mig om det. Och jag tänkte just visa, det finns mål att rädda på det här sättet. Och vi kan väl börja med Jakob Johanssons skott.
Dels finns det en mittfältare som har möjlighet att blocka det här, men Ali Khan också, storvuxen mittback. Visa upp bröstet i det här läget, var beredd att stoppa bollen, vik inte undan och visa ena axeln bara. Det är ett mål du har möjlighet att stoppa, de är två om det för all del. Här finns det i dagens match också såna här lägen, rätt tydliga första halvlek. Fall inte av när det finns läge att kliva fram, Mattias Östberg. Här är det här läget så kan du kliva upp, möta David Ekken, blocka hans skott. Istället så faller Mattias Östberg av och det här känner han sig inte nöjd med. Han får sämre möjligheter att blocka det där skottet när han försvinner därifrån. Och det var likadant vid 3-0-målet. Då kan hela backlinjen egentligen ta på sig, men framförallt Östberg och Emil Bergström kan bägge säga stopp vid 16 meter och försöka blocka det där skottet så det inte tar sig hela vägen igenom. Och det här är någonting som om vi blir duktigare på uppmuntrare, om tränare runt om i landet blir duktigare på uppmuntrare, då kommer spelare med större passion och ge sig in och dessutom blir duktigare på det. Jag kan bara hålla med. Så här var det egentligen från första träningen med Manchester. Det var stoppa inlägg, stoppa skott. Som du säger, de gjorde spelarna en ren stolthet. Liksom bara kasta sig ner för Börje Salming-variant i hockey. Men det är det lite så. Och du visar målen här. Det första Jakob Johansson gör. Jag menar, varför kliver du inte ut och gör det stor? Och försöker verkligen stoppa skottet. Djurgårdens försvarsspel blir ju oorganiserat. Det är ju ingen tvekan om. Det är ju en veckas försvarsträning med backlinjen. Liksom när du gör stopp efter att du faller av, när du stöter ut och bryter, hur du leder motståndare för att inte bli oorganiserad. Mm. Då blir det läge för målskyttare att kliva fram. En av förklaringarna kan vara att det är släppen till defensiven. Det finns fler. Jag vet att David Ekman står och väntar, Åke och Jon, så kliv vidare. Vi gör gärna det, för att jag vet att det här är en liten favoritspelare också för Jon, nämligen David Ekman. Inte bara för målen. Nej, men jag gillar hans speed och sättet han approcherar hela den här matchen. Han visar direkt vad han vill och han är med i slutet och gruffar lite med Ayrton. Och då leder man med 3-0. Han har gjort en fantastiskt bra match. Och attityden gillar jag verkligen och sen speeden självklart som vi vill ha ännu mer av i svensk fotboll. David, 2 goals and 1 assist today. How would you see on this game? Also, we started the game really well. But yeah, we started the game really well and had 3 goals. And after that, like... it wasn't good, but what matters is us getting the 3 points and 3 goals, and also clean sheet. Yeah, and how do you see on your own performance, David? I didn't do really well, like compared to my performance, what I know I can do. But in the first 30 minutes, I played well and I scored 2 goals. But did you feel that you had an advantage that you over the defenders in Djurgården? Yeah. I always like believe in myself that I'm really quicker than most of the defenders in Sweden, so anytime I get the ball, I try to be positive, and it paid off today. Okay, David, one thing. Do you prefer to play on the left wing instead of being the target player? I'm always like I always prefer to play on the wings, but as the team, like you have to do the job for the team whenever the coach wants you to play. So I'm always ready to play anywhere in the team. You were in Helsingborg also last year. Could you compare the team from last year with Roar Hansen's team this year? Both sets of squad have like really good, but this is the beginning, so you can't just say anything about the team this year. But last year, team was really good, and I hope we continue this year as well. Okay, David. One last question: with the right to dream, what do you want to achieve this year? I want to enjoy myself, improve my performance, and also help the team win games. Okay, thank you very much for today, and a fantastic performance from your side. Yeah, thank you very much. David Ekham, 22 år gammal, leder Helsingborg till 3-0 i hemmapremiären idag. Tack så mycket till Åke Unger och till Jon Persson. Han är ghanan från början, David Ekham. Därför hade vi det här dialekten, om jag kallar det för det. Jag försökte hänga med i alla fall någorlunda väl. Han var inte nöjd med sin egen insats, nej. David Ekham. Han kräver mer av sig själv. Han kräver mer av sig själv. Med laget däremot, 3 mål och 3 poäng var ju bra, menade han på. Han sa att Johan kände att han hade övertag på Djurgårdens försvarsspelare, kände han. Överhuvudtaget uppfattade jag att han var rätt positiv till sin egen snabbhet och förmåga att skaffa övertag på motståndarna. Han föredrar att spela på en kant jämfört med tidigare. Men han underkastar sig också det behovet som laget har och accepterar andra roller. Och sen sa han att det var för tidigt på säsongen, om jag uppfattar honom rätt, att mäta årets upplag av Helsingborg under Roar Hansen med det han kom till förra året. Men han tänkte en stund innan han svarade på det.
Det är klok för att vara 22 år. Faktiskt. Ingen tvekan. Det kanske var för att översätta den tiden. Det är rätt sätt att ta media på. Jag sköter det där bra. Roar Hansen bara. Ska vi ta upp den delen också? Du gillar en detalj i hans coaching. Vi tar som lite fotbollssöndagodis. Ja, absolut. Ja, han visar klass idag. Och det har vi egen erfarenhet också. De har haft ledning 2-0, 3-0 inför de sista 45 minuterna. Hur många smällar man har gått på. Man har försökt peppa upp spelarna i halvlek. Okej, fortsätt spela. Gå på det tredje eller fjärde målet. Sen går man som tränare ut och sätter sig på bänken. Och så pang, så står det 3-1. Och sen börjar det smyga in sig lite gnissel och så helt plötsligt är det 3-2, sen är paniken total. Men Roar Hansen, han startar stående coaching, aktiv coaching, för han verkar vara medveten om det här. Han jagar på spelarna från den första minuten i andra halvlek. Håller dem vakna, får upp tempo och genomför en stabil andra halvlek. Och det tycker jag är en sån där riktig klassdetalj av en coach som är medveten om det här, vad som kan hända. Alltså, man kan bara ta det från ett spelares perspektiv. När du ser din tränare stå upp så vet du att det är någonting. Och du undrar, är det jag? Mm. Och så sedan så driver du på mer. För man vill inte att man ska bli ifrågasatt eller något i den stilen. Så det är liksom en tydlig signal. Ja, det är klass. Plus till Roar Hansen för det. Nu vet jag att Henrik Rydström står och lyssnar i Södertälje. Vi går till Henrik via att visa målen för Kalmar FF som vann med 3-0 mot Syrianska idag. Första målet kommer i den 14:e minuten och det är det som sätter tonläget för matchen förstås. Måns Söderqvist som sen förresten kommer att assistera till det tredje också. Mats Solheim är det som bockar bakom hoppande Kalmar-spelare och blir så glad över sitt 2-0-mål. Aj, aj, Solheim, det där var inget bra. Det landar hos Jonathan McDonald från Söderqvist och pang i 92 minuten. 3-0 till Kalmar FF. Vi vänder på oss och finner Henrik Rydström. Grattis till segern, Henrik. 3-0. Berätta. Tack. Ja, jag har nog aldrig vunnit en premiär. Det var inte bara jag som vann den, men en premiär i Kalmar FF med så stora siffror. Jag tänker på 97 mot Grimsås i tvåan. Det blev 0-0. Så att vi är nöjda. Det blir bättre med åren med andra ord. Varför vinner ni den här matchen med 3-0 som du ser det? Ja, men lite som ni säger är just att första målet sätter ju tonen på något sätt. Sen har vi perioder i matchen och vi inte spelar riktigt som vi vill och då vi inte illa ute, men vi gungar lite grann, va? Men lyckas på något sätt hantera det som kommer mot oss, och vi lyckas hantera att spelare blir skadade och att vi hade skador innan och liksom maler på och har en positiv atmosfär där ute och någorlunda spets faktiskt. Som den tungt rutinerade spelaren du är, Henrik, hur gick det för dig själv i den här premiären? Hade vi förlorat den här matchen och jag hade spelat på det här sättet så hade väl folk velat hänga mig. Nu så kanske jag får en 3 av 5. Låg rätt, tjafsade en hel del och liksom klossade, var i vägen för bollen rätt mycket. 3-0 åt alla håll. Det är uppfattat. 3-0 i en premiär gör ju att vi snart kommer påstå att Kalmar är rätt bra i år. Har vi rätt i det? Nej, inte. Vi vet, eller jag vet faktiskt inte. Jag tror vi är bättre än i fjol, men det säger ju ingenting egentligen. Jättebra, Henrik. Stort tack för att du hade tålamod att stanna kvar och vara med hos oss. Lycka till med hemresan, tänkte jag säga. Och framöver, vi ses säkert snart. Henrik Rydström från Syrianska mot Kalmar FF alltså. Det är tyngd i svaren, han vet vad han säger. Ja, den medieskicklig herre, och vi var och jobbade på upptaktsträffen, jag och Hasse Backe, och just han och Nanne Bergstrand som ett strävsamt gammalt par som håller på att käbbla med varandra. Charmigt och härligt. De har gjort det i många år, du behövs den här typen av lirare. Ja, utan tvekan. Hörrni, vad gör vi nu då? Jag vill titta på någonting som jag är övertygad om att många höjer på ögonbrynen inför. Nämligen IFK Göteborgs 3-0 mot hårt betrodda BK Häcken i premiären 2013. Jakob Johanssons 1-0 såg ni kanske Jens visa exempel på nyss. Titta på Bjärsmyrs häng och kraft. Så gör en kille som ska vara ryggrad i laget. Han var högre än alla andra nästan tillsammans. Och sen kommer dessutom, efter det att Kristoffer Kjellqvist kommer tokigt i den här situationen, också 0-3 från Sam Larsson. En svensk brasse, enligt Mikael Stare efteråt, och vi talade med Larsson också. Vi tittar på resultaten. Det är så roligt att vi ska se tabellen också när man har spelat några matcher. Merparten har inte ens lirat den. 3-0 i resultatet för idag. Det är positivt för Göteborg, Helsingborg och Kalmar FF. Frågetecken för Häcken, Djurgården och Syrianska då.
såklart. Imorgon tre stycken matcher med avspark klockan 15. Då kliver alltså Gävle och Tidaberg in i handlingen. Malmö FF Halmstad är vår huvudmatch som går på HD-kanalen. Mjällby möter IFK Norrköping som var så bra förra året. 17.30 nykomlingsmöte på Grimsta i Stockholm. Brommapojkarna Öster och vi har som huvudmatch då Elfsborg AIK och hela det här gänget i studion nu kommer att åka för att ge er den matchen. Ska vi ladda lite grann för det och vända oss om och se om vi inte har med oss Nisse Johansson. Dyker han upp här i studion eller vad är han? Inskypa. Där är Nisse Johansson. Tjenare Nisse, välkommen till oss. Var är du? Berätta. Jag är på Scandic i Borås. Ja, det förstår vi. Det är match imorgon. Vad har du för förväntningar på AIKs prestation i den borta matchen mot mästarna? Man vet att det kommer mycket folk. Mycket AIK har... kommer komma ner 40 bussar och ett helt tåg med mera, så det gäller väl att suga in atmosfären först och främst, och sen det är bara gott att köra. Man vet aldrig riktigt var man står, det är som sagt premiär. Du, det var några resultat idag som en del höjde på ögonbrynen av. Har du någon kommentar till hur premiären har landat hittills? Alltså det är väl ganska, nu vet jag inte exakt hur resultaten var, men alltså 3-0, vart Göteborg 3-0 mot Häcken. Stämmer, 3-0 till Blåvitt mot Häcken, 3-0 ja. Till Helsingborg mot Djurgården och 3-0 till Kalmar mot Syrianska. Ja. Ja, men det är ganska, det man kan säga, det är målrika, det är ganska tydliga resultat. Sen vet man, jag har inte sett matcherna så jag vet inte om det speglar, om resultatet speglar matchen, men det ser ut att vara ganska rejäla segrar i alla fall. Du, Nisse, imorgon annandag påsk 17.30 är det kick-off för AIKs del då mot Elfsborg. Den här väntan, du är redan på plats, berättar du, och det är ju dygn till match i princip. Är det inte tråkigt? Jo, det är tråkigt, men man har chans att vila upp sig rejält. Jag har två små barn hemma som gäller att vara uppe tidigt, så det ska bli skönt att få sova ut rejält. Och man får spela lite kort och umgås med killarna i laget. Elfsborg, AIK, hur ser du på den matchen? Det är en spännande match. Vi är två lag som är tippade och var med i toppen. Och liksom nu med Bangura som gick dit så ger det lite extra spänning också. Nu får vi se om han är med imorgon. Om han startar eller kommer in eller om han inte är med alls. Det ska vi få se imorgon. Så. Men visst, det är spännande. Vi har ju inte haft kanske världens bästa resultat i Borås tidigare, så det är väl någonting vi vill ändra på också. Kan det kännas rätt skönt att Elfsborg man möter regerande mästare och så? Det man kan säga är att det är skönt att få den här matchen i vägen tidigt. Borås eller Elfsborg borta är liksom, har varit ett mardrömsmöte för oss, och jag vet inte om vi ens lyckas vinna här faktiskt. Så att få bort den matchen tidigt, det bara det känns bra. Och att få den premiär där man inte riktigt vet hur det ser ut och det kan bli lite extra nerver i det. Jag tror att det bara underlättar. Nils-Erik Johansson, tack så mycket och lycka till imorgon. Tack så mycket. Ha det bra. Hej då, hej. Vi lär ju ses i Borås, för vi ska ju ta oss dit för annandag påskmötet 1 april. Elfsborg mot AIK. Vad säger ni? Inför den. Ni kommer få utveckla det imorgon, jag vet. Ni kan ta det lugnt för den punkten, men kort bara om den matchen som vi ska till imorgon. Ja, bägge lagen har haft svaga resultat för säsong. Elfsborg skadedrabbat, och det får mig att känna liksom att AIK har en jättechans faktiskt att kunna skrälla i Borås. AIK har ju en otroligt bred trupp. Jag har ju satt så där lite frågetecken om bredden är tillräckligt bra för att skapa en spetsig startelva. Men det är ingen tvekan om att det finns kvalitet rakt igenom, men inför morgondagens match med Elfsborgs skadeproblem, med Elfsborgs prioritering, Champions League, tankar, det kommer att pratas hela tiden, så tror jag att AIK har en stor chans att skrälla imorgon. För mig är grejen sådär inramningen, för vi kommer att åka dit. Mest troligt den första fullsatta läktaren vi får se. Bangura-ingrediensen, kommer han att få spela och hur kommer det i så fall att bli? Och jag är inne på samma som dig, alltså just i det kan vara ett bra läge att möta Elfsborg. Försäsongen har varit knackig för det, de har ett gäng skador också, så AIK kan slappna av och försöka göra ett bättre resultat än vad de har lyckats med där tidigare, och mycket möjligt också komma därifrån med det. Hasse Backe, Jens Fjällström, tack för idag. Vi landar i att visa den så kallade återblicken. Vi tänkte hålla på med det lite på söndagarna nämligen. Var ni med oss från början? Hade sett den redan, därför att vi har ett problem att få igång matchen i Göteborg i tid. Vi tycker att den är väl värd att landa med idag igen. Ses imorgon. Hej, hej.
förväntan i luften. Allsvensk premiär 2002. Nykomlingen Landskrona mot etablerade rivalen Helsingborg. Kom igång det svenska fotbollsåret. Efter 90 minuter är det lillebror Boys som jublar. Nykomlingen har slagit favoriten. En på sätt och vis typisk premiärmatch, om en med ovanligt många mål. Jajamensan! Där har ni den stora hjälten Daniel Milovanovic. Hattrick i den allsvenska debuten. 6-2 till Landskrona. Men premiärer är inte bara skrällar utan också nya bekantskaper och genombrott. Malmö FF AIK 2001 och en viss Zlatan Ibrahimovic presenterar sig för en större publik. En enda allsvensk premiär har han gjort, Zlatan. Landslagskompisen Kim Källström är betydligt värre med 4 och Kim har dessutom lyckats näta i samtliga. I sin allra första premiär säsongen 2000 behövde Källström bara 55 sekunder på sig för att smälla dit 1-0 mot IFK Göteborg. Nykomlingen Häcken föll till slut ändå med 3-1 och samtalsämnet efter matchen var inte främst 17-årige Källströms allsvenska debut utan drömmålet av Blåvitts matchhjälte Thomas Rosenqvist. IFK hade undvikit premiärfällan, Kim Källström hade fått smak för premiären.